Häng med när vi trappar upp på takten. Men försök inte sätta kroppen för den här blatten. Gav all min kärlek men fick ta emot hat. Hörde många stora löften men det var bara tomt prat. Men jag har skurit på att jag ska göra allt jag kan. Vikten är att hålla huvudet högt och vara en man. Så jag säger hoppa i och ro ert skepp i hamn. Så hela vår familj kan chilla på en fel strand. En plats utan varken oro, stress eller ångest. Istället där varje dag ser som en soffest. Men tills dess kom ihåg att livet är ett test. Tjo allihopa, välkommen till podden Nye med oss. Nye med oss. Det här är avsnitt nummer 16 och kvällens gäst är Raymond aka Blues. Boom! Blues. Tack, tack. Tjo. Välkommen, broder. Välkommen hit. Tackar, tackar. Det är fan en ära att ha dig här. En stor ära. Nära verkligen. Tack så mycket. Helt klart. Sådär ja. Vi ska liksom... In i löpet direkt. Ja, alltså jag tänker så här. Självklart ska vi in i löpet. Det jag tänker med så här, välkommen, kul att ha det här. Tack bro. Jag försöker vara artig och alltid hälsa på mina hästar, speciellt när det är killar från barndomen och liksom så här och vi går ju lite way back. Det jag, så här reflektionsmässigt, det har ju varit på gång länge. Jag tänker grabbar, när var första gången vi hade Raymond, eller Blues? På tal. Alltså det känns alltså som vi var typ... Det var ganska tidigt. Vi strax innan Kristus liksom. Nej men alltså det var typ... sen har folk skrivit också på våra, när vi har lagt upp så här, men vem vill ni se? Vi har sett Blues där. Precis. Och... Vi har haft jättemycket förfrågningar och du tillhör ju legendarerna inom svensk musik och hiphop. Verkligen. Framförallt, det är liksom, nämner man... Vi satt tillsammans och pratade. Vad var det du sa, Arjan? Vad var det du sa? Jag nämnde sa att, i samma svep som... Alltså när man tänker när svensk hiphop 98, när den blev som störst, blues, då var det liksom Ken, fyra stycken Ayo. Speciellt man tänkte på. Blues, Ken, Petter, Ayo. Det var det. Liksom, jag tycker inte ens att det går att diskutera emot. Nej, det då, finns liksom inget. Nej, den tiden, exakt. Och så är för det. Oss i alla fall. För oss och de i vår ålder, eller jag vet inte. Och i min ålder också, min era också, absolut. Och om det finns någon tveksamhet för den yngre generationen så är vi här för ni är med oss för att vi ska lära er hur precis. Landet ligger. Känner ni den där grejen? Ja, det var inte ens utstuderat. Det var inte ens... Sådär ja, välkommen. Och tack. Hur känns det för dig att få höra just det här? Har du också sådana tankar? Alltså om dig själv och din roll i svensk musik? Ja, men jag lägger i ditt knä rakt av. Jag försöker inte... Du vet, såhär, var den som är sån liksom, utan men jag uppskattar verkligen varje gång som någon såhär, nämner, tar sig tid och representerar, skickar mig någonting. Jo, men det blir lite så, typ om jag rör mig ut eller så, det är alltid någon som kommer fram. För nu är årskullarna som är ute nu, det är de som du vet, växte upp eller var 10 år för 20 år sedan. Och nu är de 20, de äger klubbarna, de är ute och härjar och såhär. Så vi säger, abo, det är du, hej, vänta nu, jag är inte 10 längre, men jag kan snacka med dig. Alltså, det är lite så. Och sen så jag uppskattar också fett mycket varje gång som får skicka mig någonting. Till förfrågningar, liksom signa någonting eller sådär. För det, för mig det är kärlek liksom. Men det värmer. Det uppskattas. Ja, verkligen. Och alltså jag kan ju tänka mig att alltså eftersom du jobbar ju, vad gör du? Du jobbar med ungdomar. Jag jobbar med unga vuxna. Med unga vuxna, bra. Det är ett bra ord, bra definition. Unga vuxna. Ja. Och det måste vara mycket... Det i den här kullen som jag jobbar med nu, då är det bara några fåtal som typ kände till. Sen kom det på liksom, men det är han, vänta, det är du. Och så började ordet sprida sig. Minnas var det inte så många, för det var inte så många som var så mycket musikintresserade. De få som var, men de visste, de kände till eller de liksom upptäckte, för de hade någon storebror eller någon kusin eller något sånt där. Men ja, det blir den liksom. Det blir den. Kör. Jag måste bara fråga. Projektet av kärlek. Yes. Kan du berätta lite om det? Ja, Av kärlek. Av kärlek är faktiskt ett av de fetaste grejerna jag någonsin gjort. Det är ett gatukulturprojekt som startade just med tanken på att ge människor en möjlighet att mötas över alla gränser, kors och tvärs. Ungdomar från olika områden, arbetarklass, medelklass, överklass. Men som möts med gemensamma nämnaren att vi älskar hålla på med musik eller ska hålla på med gatukultur. Det må vara dans, konst, vad det må vara, som någonting som är streetrelaterat. Och så möter man, inspirerar varandra och inspirerar andra. Och just så här, gör det en god energi, låter den gå runt liksom. Så det är det som är av kärlek. Tanken är just det här, någonting som du gör någonting som du gör bara för att du älskar det. Som du skiter i pengarna för, men du gör det bara för att du älskar det. Du är besatt av det.
Och det startade egentligen som en utställning med Camilla Cherry och INI ute i Dieselverkstaden i Nacka. Med Camillas bilder, hennes livsverk. Hon har fotat oss sedan vi var så här 14-15 år gamla och följt oss, du vet, genom hela utvecklingen och sådär. Och så gjorde vi en utställning för några år sedan, jag kommer inte ihåg, jag minns inte riktigt hur många år sedan, men det var ute i Nacka och det var just om så här, Camillas livsverk som visar på Stockholms urbana nattliv, så här, hiphopkulturen i tidiga 80-tal fram till så här, 90-talet. Så här. Så det var den grejen. Hon är fortfarande ute och filmar och fotar. Mm. Och big up till Camilla Cherry som hela vägen har hållit våra regler och verkligen stöttat och supportat. När du, vet, när du inte hade pengar att betala för ett skivomslag, ett porträtt eller vad som helst. Bara, Camilla, kan du snälla hitta alla locations, ställa upp och göra grejer, dök upp på våra shower, spelar ingen roll var i skogen vi var någonstans. Bara, här står den här långhåriga tjejen och fotar oss jävla med hon. Det är den vägen, bara ren kärlek hela vägen. Så vi gjorde det, den utställningen. Sen var jag tillfrågad om jag inte ville göra så här, ett projekt för ungdomar där de kunde uttrycka sig och sådär. Och då bad jag om jag kunde få använda samma namn som vi hade haft på fotoutställningen. För det var i samma anda, samma tanke. Jag vet, när vi växte upp så fanns inga ställen för ungdomar liksom. Absolut, det fanns fritidsgårdar, men det fanns inga ställen där folk möttes över gränserna. Inte på det sättet, nej. Och då fanns det ställe in i stan som hette Idébrunnen. Just det. Idébrunnen, där alla kom och liksom träffades från kors och tvärs. Det var där jag såg Latin Kings första gången, där jag såg Infinite Mass första gången. Shit. Där jag såg liksom, alltså, hela Solna Blue Hill-klicken första gången liksom, med Navigators och Cherno och alla vilka du kan tänka dig. Så samlades folk och det var något som bara höll på typ några somrar eller något sånt där. Men folk samlades, du vet, kom i sina demokassetter innan någon hade blivit signad eller någonting och bara uppträdde för varandra och typ man skrev verser på, du vet, på plats. Abo, jag har något som passar till den här låten. Jag kan vara med och kicka in när ni ska spela. Alltså sån, den viben. Mm. Så det var den viben jag ville återskapa med just det här av kärlek liksom. Hur går det då? Det går fett nice. Det är nu och sådär? Det är fett, men det som är nu att ungdomar rör sig inte på samma sätt. Vi åkte ju kors och tvärs över stan. Det spelar ingen roll om du sa till mig, ja men du behöver ta tunnelbana, pendeltåg och buss för att komma till det här stället där det finns en mikrofon och en bandspelare och typ några träpallar på en scen där du kan få uppträda. Jag svär, det var halva västra sidan av stan tog sig dit. Men idag så är det lite så här, det är bortskämt på ett sätt, för du behöver bara ha en kamera, en YouTube-kanal och du kan livestreama till, jag vet inte hur, en miljon människor potentiellt, förstår du? Exakt. Så det är både gott och ont med det, men då var du tvungen att bygga upp ditt namn genom att uppträda och spela och det krävde också en viss hunger för att komma ut och göra de här sakerna. Så det, hunger. Ja, så vart håller ni hus? Just nu, vi är faktiskt tillbaka. Vi var tillbaka bjudna till Dieselverkstaden i Nacka. Så vi kör sista söndagen i varje månad, så kör vi där och det bara kommer. Vi har open mics. Varje söndag? Varje sista söndagen i varje månad. Okay. Sista söndagen i månaden så är vi där. Bjuder in folk, men det bara kommer. Vi har open mics, vi har liksom workshops i produktion, textförfattande och det är fett nice faktiskt. Jag tror man har kul. Jag diskuterade lite med grabbarna att vi eventuellt ska komma dit och hälsa på. Och kolla och ha med oss någon som vi tycker är, man har nog jävligt bra koll på nykommande artister. Det vore asfett. Det är och liksom någon som vill bara upp och köra. Absolut. Det är jättevälkommet. Poesi, rap, ja, vad som helst. Det är just den grejen liksom. Ja. Jag har även så här berättat om eran grej här. Jag tycker det är asfett för det här är också så här en kanal för att, som gynnar liksom hela, som gynnar hela liksom verksamheten eller hela eran eller vad man ska säga. Liksom. Absolut. Om vi nöje kan inspirera någon där, då har vi gjort våran grej. Ja, det är exakt det som är. Det är hela den andan som vi försöker bygga någonting. Så det är fint. Ja. Kanon. Och nu medan vi är inne på det här med musik som vi ofta är, och speciellt nu när du är här, skapande. Berätta om din, alltså vad är din första... Jag ska ställa en fråga som jag kanske inte har ställt tidigare, men din första relation till musiken överlag. Inte hiphop, nej. Alltså din relation till ditt första musikminne. Ja, jag kan säga exakt vad det är för något. Berätta. Jag var 4 år och höll på att bygga ut min mormors hus. Och han som la tegelstenarna, du vet när man har en sån lina. Är det här i Sverige eller Surinam? Nej, det är Surinam. Det är Surinam. Han lägger tegelstenarna och på radion. Jag står och kollar på honom för jag är fascinerad över hur rakt han lägger de här tegelstenarna som ska bli utbyggnaden av min mormors hus. Och samtidigt på radion så spelas What Becomes of the Broken Hearted, en av mina favoritlåtar. What Becomes of the Broken Hearted. Exakt den. Yes. Den spelas på radion och sen dess har det minnet har etsats tillsammans med den låten för mig. Så jag har fullt av sådana minnen sen dess liksom av tillfällen som är sammankopplade med musik.
Och det har följt mig genom hela livet. Så jag ser i bilder och jag ser i musik. Och det är några av mina tidigaste minnen liksom. Det är kopplade till musik. Mm. Temptations. Ja, den viben. Så det, klart minne. Ja, det är skit. Det var liksom. Intressant att när jag ställde den så behövde du inte ha någon betänklighet. Nej, för jag har haft den tanken också. Jag bara, hur kommer det sig att jag var så ung, men jag kommer ihåg. Jag vet exakt vad radion stod, jag vet vilken låt som spelades. Jag minns den, jag minns han som satt där. Jag visste inte ens vem han var, men senare kom det fram att det är min farbror liksom. Men sådana grejer, för det var bara så, jag har återberättat minnet. De bara, men det var din farbror som byggde ut. Han bara säger, jag bara, shit, okej. Okej, och det anammar du det här med musiken som du gjorde väldigt, väldigt bra. Men har du varit en kille som gillar att skriva? Berätta om dig själv så här, som kid, som grabb. Musiken har, som grabb, jag var... Vad ska jag säga? Jag var... Och musiken i ditt liv liksom? Ja, men musiken har alltid följt mig. Mm. Alltså alltid. Alltså jag tror, jag kanske var 10 bass när jag skrev min första låt. Men det var innan hiphopmusiken var i mitt liv. Det var typ, jag skrev en rocklåt. Du vet såhär, I love you, någonting. Vet, så här. Jag hörde gitarrer, jag hörde sådana här grejer. Men jag har alltid hört musik och melodier. Mm. Jag brukar säga att så här, musiker, artister överlag, det är vuxna människor som har slutat leka. Mm. Jag tror alla barn dansar, alla barn sjunger, nynnar, hittar på melodier och det såna här grejer. Men det är bara, vissa slutar inte. Mm. Medan andra, du vet, blir konformerade, kanske hämmade eller sådär. Du vet, får inte stöttning och support utan... Du vet, blir seriösa. Ja, blir seriösa, precis. Eller det man kallar seriösa liksom. Men det, jag tror faktiskt alla barn, alla har en kreativiteten i sig. Vissa av oss har turen att inte sluta bara liksom. Mm. Så jag har alltid haft, jag har alltid lyssnat, tänkt... Liksom hört melodier, hört musik och gör det fortfarande. Så det är en välsignelse. Jag brukar säga att det är en förbannad välsignelse. Det är en förbannad välsignelse. Ja. Okej. Curse on you. Men, och då kom du till Hässelby, Vällingby. Yes, Hässelby. Från Surinam. Ja. Hur gammal var du när du kom? Jag var 7 när jag kom. Du var lite som mig. Du är född vilket år? 75. Shit, ja, vi är typ lika gamla. Ja, ja men exakt. Jag var 5 när jag kom. Ja, ja men precis. Ja. På 70-talet, slutet, 80-talet. Ja, början på 80-talet, ja. Kan du berätta lite? Alltså jag är inne i ett team här. Berätta om Hässelby. Hässelby, 80-talet. 165, Hässelby. Ja. men Hässelby 80-talet var ett helt annat Hässelby än man liksom ser och refererar till idag. Det var väldigt homogent i form av att det var liksom... Hässelby är en arbetarklassförort, i alla fall där jag växte upp. Mm. Arbetarklassförort. Jag växte ju upp med ung. Det här är så här grejer som jag fått analysera och fått förståelse för senare. Mm. För när vi var unga och växte upp, det var ju bara så här, jag bara, folk är lite skumma. Alltså, vad är det för människor? Alltså, shit. Mm. Det, alkisar, pundare, mycket sånt. Mm. Jag växte upp liksom med att så här, jag gick ett år på dagis när jag kom så här. Och vi fick inte vara i kojorna så där, för det var pundare, det var heroinsprutor inne i sandlådorna och inne i kojorna och så här grejer. Men det jag kom till att förstå senare att det var mina barndomsvänners föräldrar som var de här pundarna och alkisarna. Liksom. Mm. Och det fattade jag först. Alltså i Hässelby finns några legendariska alkisar som har så här överlevt allt. Så typ, det är ett under att de fortfarande står och att de fortfarande går. Du har varit pundare sen jag kom till Sverige. Hur kan du fortfarande vara pundare? Alltså, du har varit alkis och stått på torget i 30 år. Hur? Alltså, sådana här. Det finns legender. Alltså. Och som jag har sett under hela min uppväxt men jag aldrig fattat. Och det är första senare år som jag kopplat att det där är okej. Okay. Jag kan sätta ihop det till det där är 50-talisterna. Det är den generationen. Det är proggungarna. Det är de överlevarna. Och om man lyssnar på så här progmusik så snackar de om precis samma saker som man snackar om i rapmusik. De snackar om weeden, de snackar om drogerna, snackar om kriminaliteten, snackar om polisen. Då kallar de det för bängen. Men det är samma grej, det är samma jargong för det är samma människor från samma miljöer. Ebba Grön, KSMB och det är samma revolutionära anda, samma energi, samma ungdomsfullhet, samma antikapitalism, antistaten, allt vad du vill för någonting. Och det där kommer jag till att förstå senare. Abba, vilka är jag växt upp med? Vilket område är jag växt upp? Och hur har det format oss? Och hur blev du påverkad av det? Jag blev påverkad. Jag har väldigt tydliga minnen av... Eller du vet, man har genom livets gång, man har olika vägskäl. Absolut. Typ, jag hade några väldigt tajta vänner som jag växte upp med. Så här, ända sedan dagis, Mattias Karlsson, Alexander Wojtek och så här. Vänner, ja, men så här, du vet, Polak och så här. Som jag hängde väldigt mycket tajt med. Men så minns jag väldigt tydligt när jag kom ner till centrum. Du vet, när man träffar grabbarna. För mig så var det så här, fascinerande. Hey, okej, här hänger grabbarna. Mm. För honom, min polare Mattias, för honom var det så här, men det här, kommer vi gå hem nu? Men skillnaden mellan mig och Mattias är Mattias hade mamma, pappa, lillebror hemma. Han hade kärnfamiljen hemma. Mm. Jag, för mig, det var ett tomt hem hemma. Mm. Så jag bara, vadå hem? Jag är hemma.
Här finns det folk, jag klickade på en gång. Det var grabbarna, Akofel i familjen, det var Ramir i familjen, det var boysen var nere i centrum. Jag sa, men hallå, det här, klicka direkt. Vi fattar varandra, vi behöver inte ens prata om någonting, men vi vet vad vi har varandra direkt. Jag får gå ut när han säger så. Men för han var det så här, jag måste hem till tryggheten i familjen. Och för mig var det mer, det här är tryggheten. För det var också en utsatthet i Hässelby då. Det var väldigt få av oss som var av utländsk härkomst. Och även fast det var mycket som band oss gemensamt på andra sätt, så var det också en utsatthet som satte ihop oss. Och det var tuggarungar som inte hade någon annanstans att ta vägen många gånger. Och så samlades vi där på torget och träffades och hängde och många gånger hittade på skit och sådär. Men det var... Och, det, och hur, hur gammal är du nu? Där är jag väl någonstans 12. 13. 13. Okej, så då började vankas Sveavägen. Kungsträdgården. Exakt. Där vi började ses. Exakt. Det var där någonstans som började ta de första trevande stegen in mot stan. För det fanns storebrorsor som redan hade varit inne i stan. Exakt. Du vet, Raman i familjen, Akofel i familjen. De storebrorsorna fanns redan inne i stan. Så vi hade kopplingar in direkt. Kommer in, träffar Robert och grabbarna, Essa och grabbarna. Essa, man kan säga shoo. Och du är redan inne. Jag vet, jag vet. Det är en annan grej om så här, okej, vilka är alla de här? Men vi har redan ingångar, så vi var där. Och du vet, Sveavägen, alla de här ställena. Så vi var en liten klick. Många gånger kom vi tyvärr inte ens in till stan. För det var, var huvudverksungar. Ja, vi var fett jobbiga. Man sitter på tuben och ska, vi ska in till stan. Vi vet inte ens vad vi ska göra. Men jag kan svära på allt. Alltså, någon kan försöka korrigera mig. Men 70% av gångerna kom vi inte ens in till stan. För det var alltid något... Det var alltid något trassel på tuben. Det var alltid något bråk. Men jag får en känsla. Det var alltid något kaos. Någonstans. Jag får en känsla av dig som när vi var mindre. Det var så här. Jag får en känsla av dig. Jag var ju väldigt så ättrig och killen överallt. Som jag kanske lite grann är idag. Fast lite mer moget. Eller så. Men jag får en känsla av dig som var en kille som var mitt i smeten. Du var med. Och street smart som fan. Men ändå väldigt, väldigt. Inte reserverat, men så själv. Du hade en så själv. Yani, vad kallas det? Själv. Självkänsla. Självkänslan var on fleek. Det kändes som att du, men, du bara, jag kan gå dit, men inte längre. Ja. Och du gav till och med den blicken när vi kunde vara i en crowd. Jag kommer speciellt ihåg en händelse på i Odenplan. När det var massa skinnet som kom in och alla bråkade. Och så var det liksom. Och jag bara, vilka ska hoppa in? Och så René bara, och så du liksom någonstans stannade upp. Och den bilden har jag kvar av dig. Som, för sen när jag hörde ditt släpp och såg din första... Alltså, så var det så här, shit, där är den där killen. Jag visste att han inte skulle sitta på kåken som jag gjorde. Ja, nej. Eller det, nej, men det där stämmer mycket väl. Det kan det vara så? Mycket väl, jag får gås ut nu. Back det här. Jag jobbar det där, så, bror. Jag jobbar men det där stämmer mycket väl. Nej, men på allt alltså. För det där är mycket riktigt, absolut. Vi var alla, vi var i samma klick, vi har alla de här grejerna. Men det fanns, jag hade en spärr. Och min spärr var, jag visste att jag kunde inte göra någonting grovt nog som skulle sätta mig där. För jag skulle inte kunna facea min mormor. Jag skulle aldrig kunna åka hem igen, jag skulle aldrig kunna titta i ögonen. Jag skulle aldrig kunna, hon skulle, förstår, hon skulle skjuta bort mig och det skulle vara min död. Alltså. Men jag skulle göra något som gjorde, okej, kom hem med Aina, kom hem med polisen, sådana här grejer. Men just den här saken att om jag skulle åka in för någonting så pass grovt. Jag skulle aldrig kunna titta henne i ögonen. Jag skulle för alltid bära på en grov skam. Så för mig var alltså, min mamma brukade hota. Grejen är också att min mormor är min första mamma. Precis som jag lärde känna min mamma först när jag kom till Sverige. Exakt. Så min mamma brukade hota mig att om du gör någonting, jag kommer skicka tillbaka dig. Jag var så snälla, skicka tillbaka mig. Skicka mig. Så när jag kom hem, det, man gjorde några dumheter. Man kom hem, man blev hemskjutsad och så här grejer. Hon pallade inte. Och jag förstår, jag gav min mamma helvete. Det är inget jag rekommenderar. Men... Om hotet var att skicka hem mig och jag kände en känsla av att jag ville hem till min familj, mamma och allt det där. Det funkade inte riktigt, för det gjorde bara att jag var ute direkt igen och hittade på någon skit och brydde mig inte särskilt mycket om just det där. Men det stämmer helt och hållet. Jag hade den här spärren, jag hade den här gränsen. Och mycket tack vare att jag hade musiken och jag hade basketen. Just det, jag hade redan fått bekräftelse på annat sätt. Saker du var bra precis, på. Precis, saker jag var bra på. Jag var stjärna i mitt basketlag i ungdomsåren. En av Stockholms bästa talanger. Absolut. Vår årskull och sån här grejer. Så jag fick bekräftelse på en basketplan som skapade mig en annan identitet. Och jag hade just den här grejen att, nej men shit, vänta, det finns vissa situationer som kliver över där, då finns ingen återvändo. Jag kommer aldrig kunna åka hem. Jag kommer, förstår du? Så den grejen, det stämmer helt och hållet. Jag hade den där spärren som vissa av oss andra inte hade. Absolut. Och så då kom du in på musiken och du började du skriva själv? Hade du mycket så här, när du släppte din första, var det så här att du liksom hade den helt klar? Nej. Eller var det... För din första var... Samhällstjänst. Men första singeln var Under ytan. Och den är ju så här, det är ju liksom inte...
Jenny, det är inte en lättviktare till första våfflan, utan det var så här, pam, pam, pam. Det, mm. Mm. Det har blivit en klassiker och vi satt och lyssnade på den idag. Mm. Och frottera lite grann i den. Mm. Och det känns ju som att... var det någonting som bara kom i tidens ande? Var det så här... För under ytan för mig... Mm. Om jag får bara... För vi diskuterar vad de eventuellt... För mig, den handlar liksom om misär. Mm. Och ta sig upp och komma tillbaka. Och dels... Eller eventuellt vara i misären och inte veta hur man ska komma upp. Mm. Och var det så här att det var en händelse i ditt liv? Eller var det din omgivning? Jag tänker på det du pratade om. Mm. Eller var det någonting som du hade från allt det där du har upplevt? Och så bara, det här måste ut nu. Jo, men det var... Är jag otydlig? Nej, du är jättetydlig. Och allt det där stämmer. Mm. Alltså det, jag tror det är så för många som gör sitt första släpp. Du kokar ihop någonting som är påverkat av alla dina tidigare erfarenheter. Det är därför mångas första släpp är också deras bästa släpp. Mm. Sen så har man det här liksom, plågan av sophomore-albumet. Hur ska du kunna samla ihop samma energi och grejer till din nästa platta? Som ofta ska komma mycket snabbare. Första plattan kan ta folk 10 år att samla material till. Den andra plattan ska komma 1 år senare. Mm. Men det stämmer mycket väl det där. Att just det här att man har samlat på sig massa erfarenheter, energi, tankar, funderingar. Och så får du möjlighet att få ett utlopp för det. Och släppa ut de här grejerna. Och då, min första platta, jag skrev den på 2 månader. Shit. Så det var inte svårt. Alltså det var, jag fick ett beat på dagen. Jag gick hem, jag skrev på kvällen, på natten. Spelade in den nästa morgon. Och det var lite det där jag ville känna på. Och det var på, den elden som fanns. Och det var en plåga också. Det är därför säger jag det, en förbannad välsignelse. En lidelse, det var en lidelse. Det var en lidelse. Är du en sån kille som lider av ditt skapande? Till viss del. Så är du så här att du gör en... Jag har frågat tidigare artister hur de förhåller sig till sitt skapande. Är du så här att du sitter och gör den och sen så känner du att det här är inte riktigt bra och dissekerar den och gör om den så blir det någonting helt annat? Eller? Nej, men det kan det vara. Vissa grejer kommer ju på sekunden och skriver sig själva som många säger. Mm. Alltså det finns saker som när jag satt pappret på pennan, den slutar inte först. Hela så musiken, den kommer till dig? Ja. Jag säger många gånger... Jag säger många gånger att det inte är jag som skriver det, men det kommer igenom mig. Mm. Och det kan låta lite flummigt, men ibland så känns det verkligen så. För jag är sån här, om jag får en god nattsömn så vaknar jag med melodier i huvudet. Mm. Jag vaknar med låtfraser och det kan dyka upp när som helst. Fraser, meningar, texter. Jag har mobiler och diktafoner fulla med allt möjligt skit. Men det är verkligen så. Det är något som pågår konstant i mitt huvud. Därför är det också en förbannelse när du inte får ut det. Mm. För det maler, det gnaler, det blir en stress i bakhuvudet på dig. Så varje gång du kan få skriva, spela in någonting färdigt, så är det... Släpper det lite. Det är en avslappning. Mm. Det är en skön känsla. Okej, du kan bocka av det. Mm. Sen vidare till nästa och vidare till nästa. Men vi var, för att besvara din fråga och backa bak lite grann. Vi var ju flera stycken från Hässelby som höll på. Mm. Fredde höll på. Johansson, shoutout till dig. Shoutout. Som är han med Extreme Ninja någonting. Han med nu, helt annan väg. Fredde, ja. Paul höll på. Paul höll på. Så vi var en hel klick som höll på. Paul. Exakt, den reaktionen. Jag väntade på att Paulette skulle falla ner. Jag var Paul. Förstår. Pratar vi om musik nu? Höll på musik. Värster, förstår. Vi var i Hässelby. Alla skrev en line. Vi kom ner, vi möttes. Vi bollade med varandra. Det här är min text. Hit, dit, ba. Men sen så slutade folk av andra. Ja, vi var med. Vi åkte inte till stan i Kungs... Eller var inte i Kungs... Vi åkte inte till Kulturhuset och var med i en rap-tävling. Jag och Paul. Och jag vet inte vad han gjorde. Han körde någon kef, han bajtade någon text. Jag vet inte. De bara stick. Nej, men det var just den grejen. Alla ville hålla på. Mm. Vi uppträdde på fritidsgårdar runt om i Västerort. Vi åkte till varenda ställe vi kunde för att hitta en mikrofon. Och bara körde en vers, 2 verser, någonting. Så vi hade inte färdiga låtar. Men du vet, vi smidde på vårt svärd. Liksom. Vi jobbade på det. Sen så föll folk bort. Och folk hittade andra intressen och gjorde andra grejer. Men av den kullen så var väl jag den enda som fortsatte. Och det tog mig vidare. Alltså det här också. Det var 10 år innan under ytan första släppet kom. Och när var det? 99? Mm. 98. Hur gammal var du då? 98. Jag var 22. Så det var 10 år mellan du vet, första raderna med grabbarna. Så där 12-årsåldern, sommar mellan 16 och 7 tills första släppet. Och det var ju fantastiskt att få ha den. Men det var också, jag var helt säker på att det skulle gå bra. Mm. Jag hade visionen färdig, jag visste exakt vad den kunde göra. Sen var den lite poppigare än vad jag hade önskat, men jag visste vad den kunde göra för någonting. Mm. Så skivbolaget var överraskade över att det gick så bra, men jag var bara så här, men hallå, vad hade ni förväntat er? Lite kaxigt kanske, men det var, för jag hade en övertygelse. Jag drevs av en övertygelse, jag var säker. Och så där känns du lite grann i ditt sätt att föra dig fram. Jag tänker på när vi träffades i... Många år senare då, vad var det förra sommaren på det där lägret? Ja, Camp Connect där. Camp Connect.
Och då kändes det också verkligen så att du bara pratade lite om ungdomar och framtidsplan. Det kändes också så jävla självklart. Och nu när du pratar om ditt förhållande till musik och entrén i musikvärlden och på den scenen så känns det också ganska självklart. Berätta mer om musikresan. Ställ frågan. Exakt. Första släppet var väl. Men kändes det som att du hade ett stort krav på att göra liksom, för att det var ju liksom en banger det första. Men jag hade tur, eller jag hade tur i oturen. Jag hade inte signat ett skivkontrakt. Nej. Jag hade signat ett singelkontrakt med en option till att göra en platta. Om det går bra för din singel så kan du få möjlighet att göra en platta. Men om det inte går bra så kan de lika gärna säga tyvärr, sorry, tack och hej. Är det en vanlig grej? Inom? Då var det en vanlig grej. En liten fylling som skivbolagen gjorde för de kanske inte kände en övertygelse av att satsa. Jag hade önskat att de hade gått in med full kraft, alla miljoner, alla pengar och sådär. Och sen så hade vi kunnat blåsa på. Men det här var lite av en trevande halv. Så där. Ja men okej, okay, ja, singel och sen så får vi se. Men till mig så var det till min fördel. För singeln gick upp på topp 5 i Sverige och sådär. Och då hade jag bättre förhandlingsläge. Jag hade bästa förhandlingsläget. Och kunde förhandla mig till ett grymt kontrakt och hel skiva. Och förväntningarna var i skyhöga. Vilket gör att du får också andningsrum och frihet till att göra din grej. För du har redan bevisat dig att okej, mina idéer funkar. Mina tankar och min vision funkar. Och det är bara att köra. Liksom. Och vad var din vision? Min vision var att jag ville göra en platta. Just precis så som den plattan gjordes. Och det blev exakt så. Och det blev exakt så. Och det var väldigt skönt. Alltså, tillsammans med min partner in crime då på den tiden, Roberto Martorell och Bashir. Bashir Eklund, Big Up, Infinite Mass, DJ Blackhead. Men det var den grejen som jag verkligen ville göra. Först så satt vi i studion i Hässelby. Eller jag satt i studion i Hässelby. Och det här är också det här. Tillfället avgör. Men det handlar så mycket om. Vissa säger att det är tur, vissa säger att det är ödet, vissa säger att det är annat. Men för mig så är det, grindar du tillräckligt hårt så skapar du, så skapar du dina tillfällen och möjligheter. Det behöver inte vara turen. Turen kommer till den som försöker. Och det här var mer en sån här. Studion hade blivit baxad i Hässelby. SX5-studion i Hässelby hade blivit baxad. Ja. Jag hade precis gjort demon på den här underytan låten. Mina egna beats och samplat och alltihopa. Bara hade fixat alltihopa. Spelat in den. Studion blev baxad. Jag kan inte spela in låten färdigt exakt. Mixa den eller vad jag vill så som jag behöver. Så jag är tvungen att ta den till Kallhäll. Nej, inte Kallhäll. Islandstorget där Roberto och Bashir har sin studio. Så jag är tvungen att gå och knacka på deras dörr och typ tigga lite grann. Och säga snälla, jag ber er, låt mig få spela in den här. Och vi hade redan haft en vända innan det hade kommit med mina drömmar och visioner. Jag ville göra mina grejer. De var såhär, nah, men du kör på din engelska, du är lite svår, du är lite hit, dit, blah, blah. Så kom jag med den här och jag bara, okej, shit, måste jag gå tillbaka till dem igen och tigga och be när jag redan sagt det. Så bara, okej, låt mig spela in, det finns ingenting i Hässelby nu, jag måste få använda den här studion. Och så hörde de idén, hörde tanken, och de bara, okej, men vi kan hjälpa dig. Och så på den vägen rullar det på liksom. Men det är just det här. Hade inte Hässelby-studion blivit baxad. Jag hade kunnat stanna där och bara, studion är baxad, det finns ingen möjlighet, jag kan inte göra någonting. Stopp. Inte fortsätta. Inte fortsätta. Men det tvingade mig till att ta saker vidare, vilket också öppnade till ännu fler möjligheter. Men du körde på engelska då, eller? Nej, utan jag hade haft jag har fortfarande, jag tror, fler låtar på engelska än på svenska. Men mina tidigare grejer som hade kommit till dem med hade varit på engelska. Okay. Och då hade de tyckt, du är lite svår, det är lite för mycket, det är hit, dit. Hur kom du in i svenska? Alltså, Började göra musik på svenska. För det fanns ju ingen som, i alla fall rap. Det enda som hade släppt innan var typ MC Tim, Dogge. Får absolut inte glömma Ayo. Får förpassa förbi allt för mycket. Jag tror hans första platta, Karl den 12, tror jag den hette, något sånt där. Långt innan. När vi gick gymnasiet. På svenska? På svenska. Vi måste hitta den där fina. Folk får inte glömma att Ayo är den första. Jag kommer inte ihåg, jag vet att, vad heter han? Den platta på svenska. Den platta på svenska. Alltså. Nej, de måste skicka in det. Vi gick i gymnasiet tillsammans. Jag, Fevin, Ayo. Okay. Så Ayo hade släppt. Han hade en första platta på svenska. Helt färdig spelade allting. Så vi lyssnade på demon på rasterna och så grejer. Fevin hade också, fast han hade på engelska. Och det som vi gjorde då var att i Hässelby-studion. Ken hade spelat in någonting på svenska. Big Fred hade spelat in någonting på svenska. Homan hade spelat in någonting på svenska. Petter hade släppt. Så vi satt och lyssnade på den där och sa han får svenskan att låta nice. Han får den att funka. När Doggy hade släppt, när Latin Kings hade släppt, så var det var några, ett par låtar där som jag gillade, men jag gillade inte riktigt vad de gjorde med språket. Eller jag gillade inte, jag tyckte inte han fick till språket på den nivån som jag hade velat göra.
Så det var såhär, ja, men svenska, okej, okay, det är för den grejen och såhär. Men sen när grabbarna i Hässelby började hålla på med det, de var före mig, rakt av. Alltså. Mm. Ken Homan och Big Fred, de körde på svenska. Så jag sa, okej, men jag vill testa och se hur jag låter på svenska. Så jag gjorde en av låtarna som är med på plattan, Första Institut. Det var den första låten jag spelade in på svenska. Jag sa, okej, okay, okay. Ja, det funkar, all right. Men då kan jag göra den här låten också, då kan jag göra Under ytan också på svenska. Så då, på den vägen så körde jag den. Liksom. Mm. Shit. Mm. Kan du berätta om din andra singel, Bortom Dimhöljet? Mm. Ja, vad ska jag berätta om den? Alltså, vad handlar låten om? Det Bortom Dimhöljet, vad menar du liksom? Det är de här liksom artistiska tolkningarna som jag gillar när folk gör sina egna inläsningar. Mm. Mm. Då blir det också din egen personliga låt. För mig så är det lite samma tråd och samma linje som det som Victor nämnde med Under ytan. Just det här att se förbi problemen, se förbi. För många av de här låtarna och de här texterna, då snackar jag till grabbarna. Mm. Alltså mina grabbar som jag växte upp med. Liksom, att ajde, vi måste förbi det här. Vi måste ta oss förbi den här tröskeln. Mm. För jag ser hur många av oss går under. Jag ser hur vi sjunker. Jag ser hur vi försvinner. Jag ser hur vi dör. Vi blöder. Mm. Vi måste vidare. Vi måste kunna se förbi det här som än hindrar oss här och nu. För det finns mer. Alltså det är mer den grejen. Lite push, drivkraft och sådana saker. För saken är den också. Då när jag spelade in andra singeln så var det många av mina grabbar som hade åkt in. Okay. För någon värdetransportdrån. Så många av dem hade åkt in precis samtidigt som jag släpper. Vi var på Kungsgatan, jag vet inte vad det är för ställe. Vi är där, vi är ute, bara grabbarna får samtalet och måste dra. Innan du släppte Bortom Dimhöljet? Precis, innan jag släppte. Och jag ska släppa låten. De åker in, allting går fel. De sitter, folk åker på 8 år och så här grejer. Jag släpper låten. Och det är därför man hör också i outro att jag hälsar till massa människor. Alla som sitter och alla som åkte på de här grejerna. Jag släpper låten och det är just det här det handlar om, att det funkar inte. Alltså, vi kan inte bara försvinna, vi kan inte bara gå sönder så här en efter en, flera stycken åt gången, folk bara försvinner. Så vi måste vidare, vi måste ta oss förbi liksom. Mm. För mig så, jag kommer ihåg när den kom. En klassiker också. Måste jag säga. Absolut, det måste vi säga. Ja. Och jag har folk som bara, Bortom Dimhöljet, absolut Agneta, jag håller med dig. Live så jobbar jag, bror. Ska Agneta. Hej, jag Agneta. Hon är förebilden där. Och jag kommer ihåg när den kom. Vi på halv var alla så här, det här är en kåken, bror, det här. Och det känns alltså ända på halv, bror, de bara, det här är en kåken, han sjunger om oss. Och så här, och jag kommer ihåg, och det var verkligen så här, och det har inte med taggtrådsgrejen att göra, utan den känns verkligen som en häktad låt. Mamma, ska jag ljuga? Ska jag säga att jag var på så här, vad heter det, på bokerian och tog en kaffe? Nej, det var inte alls så. Absolut, klart grabbar ska en cykel. Alltså, vadå, det är klart, det var på halv, alla på halv. Alla, du vet, och jag kommer ihåg, och Moru Vila i Flid, René, han var bror. Han bara, när vi satt och sa, han bara, bror, det finns 2 låtar som handlar om kåken och att göra para. Det är blues, Dimhöljet, Bortom Dimhöljet, hit och dit. Han kunde inte heller kunna säga det. Han bara, och sen Gangster, Power, Gangster Paradise, han bara, Coolio. Han bara, money for the money, power for heaven. Jag bara, rap on that, jävla ljud. Han bara, hur som helst, det är så de säger. René Akofil, fel i Vila i Flid. Och jag kommer ihåg att den gick på... Det var ju så här, vi hade ju ZTV och på häktet så var det att det gick, vi hade en slinga och hade man tur så fick man ZTV, hade man oflax så fick man den och då fick man inte ZWFLA. Så att, men den gick liksom runt och då kommer jag ihåg att det fanns ju vissa låtar när man satt som liksom gick hela tiden. Och klockan 10 på morgonen då var det ju så här speciellt. Då satt man med sina flingor, sina de här Nescafé smala som man la i vatten, smakar väldigt speciellt och så kom hiphop-timmen och då kom ofta liksom fan vilka tider. Så att det där är verkligen en av sådana där låtar som i alla fall jag, och jag vet att killar i min generation som har varit någonstans. Jag har fått väldigt, väldigt, eller hur? Väldigt, väldigt mycket kärlek från alla möjliga institutioner. Alltså. Jag har fått väldigt mycket kärlek genom året. Mm. Welcome. Vi var inne på kåksnack. Jag upplyste grabbarna om hur det såg ut på den gamla goda 90-våfflan. Mm. Hur landet låg avlång som det var, så var det i alla fall fullt av taggtråd. I alla fall för min del. Och ja, berätta om... Ja, men det var mycket kärlek faktiskt från landets alla institutioner. Alltså, alltså, det var...
väldigt, väldigt mycket kärlek från ganska tunga grabbar och alla människor som satt. För jag hade också grabbar inne som satt. Mm. Så de var ju, precis som du säger, folk flippade när låtarna kom på radio eller så här på tvn eller vad som helst. Det här är mina boys. Och jag fick brev och allt möjligt att få liksom. Boysen kommer ut och är chockade för de har inte varit med på den här resan. De kommer ut ett 5-6 år. De bara, dina texter är inne på väggarna. Varenda väggen. Inne på väggarna. Du vet, så jag fattade att det var mycket kärlek där inne. Och man har ju märkt när folk har kommit ut och så här, ställen jag åkt till aldrig varit på. Men blir alltid mött med respekt. Och folk kommer fram och berättar, av när jag satt där och där. Det här betyder si och så liksom. Någon shunan hade hamnat någonstans vid någon gräns i Rumänien någonting. Vi har suttit på något ställe, bett om att få en kassettband skickat till sig av sina släktingar. Och han hade suttit och pumpat låtarna, du vet, så här. Så det finns många som har burit låtarna i vissa speciella situationer. Och det är för mig det fantastiska med musiken. Just de här mötena som sker bortom tid och rum och bortom det här fysiska. Men man klickar ändå i svåra situationer eller vad som helst. Och det är för mig det största önskan jag någonsin haft med musiken. Liksom. Och verkligen, och på den tiden så var det inte... Alltså jag vet, man har ju inte tillgång till mobiltelefoner nu heller när man sitter på anstalt. Men på den tiden så var ju alltså relationen till yttre världen ännu mer avstängd än vad det är idag. Idag så finns det någonstans någon möjlighet... Det kan gå snabbare idag. Liksom. Det kan gå snabbare, även fast det kanske inte är instant, men det går snabbare. Och på den tiden så var det liksom det som hände där inne, det hände där inne. Så är det så här, som till exempel ett kassettband som man hade då. Hade man ett kassettband så gick det runt. Bara, bror, får jag låna det där bandet? Eller så liksom spelade man in typ varandra. Kommer du ihåg de här? Det var så här tvåbandspelare, dubbelvofflorna. Man bara, ra, tack, tack, tack. Men du vet, knapparna man tryckte på, det var så här... Det gjorde ont, det gjorde ont. Och sen det bara kom. Men det märktes verkligen att det skulle bli en inspelning på grund av den där tryckningen som man gav. Det var nu är det inspelat. Record play samtidigt. Ja, och det liksom florerade runt. Och speciellt också när man hade en relation till den som gjorde musiken. Så är det väl säkert kanske idag, men jag kan bara tala om för hur det var förut. När man känner, man bara, det är brorsan, han är från Hässelby, känner han liksom sådär. Det blir på ett helt annat sätt. Och nu liksom lite till det jag hörde du säga här i en mening om det här med att bli bemött med respekt. Det känns som du är en person i din musik och ditt artisteri alltid blivit bemött med respekt. Det är för att du är en sån respektfull person, eller? Jag hoppas det. Jag försöker att, du vet... Ja, en ödmjukhet är ju inte att säga att man är ödmjuk. Nej, men jag menar liksom just det här att så här, när man ger sig ut, alltså folk missar att så här, det här vi pratar om 90-talet, vi pratar om tidiga 2000, Ny Demokrati har varit runt och härjat. Du vet, det har varit lasermanneskjutningar, har precis skett några år tidigare. Och du ska ge dig ut i landet på turné. Och du har ingen aning om vart du ger dig någonstans. Det är bara någon person som har bokat dig någonstans. Du vet inte var du kommer till, om du kommer till en håla eller om du kommer till en stad. Det är inte så att Sveriges geografi är något som sitter innanför pannan på dig perfekt liksom. Så i vissa tillfällen, jag kan säga ärligt, det fanns tillfällen när vi åkte ut beväpnade liksom. För att så, du vet inte vad du ska... Jag kan säga ärligt, jag var rädd och nojig vid tillfällen man ska ge sig ut någonstans. Det finns ställen jag kommit till och föreläst och liksom det är en nazidemonstration utanför. Folk står och hoppar på taket och såna här grejer. Så det finns en anledning till den här nojigheten och oron också. Det är inte så här ut och leka ball eller sådär liksom, utan det var situationen som bara ledde till det som helt enkelt gjorde att hallå, vänta nu, vad är det vi ska någonstans? Jag har ingen koll på den där hålan, men all right, vi måste åka dit. Händer det någon gång att ni kom i trångmål? Nej, inte mer än så här, saker som gick att lösa väldigt smidigt. Alltså, ingenting seriöst någonsin. För det är just det här också att jag är väldigt tacksam över den respekten som jag alltid har blivit bemött med överallt som jag har rört mig. Och jag tror det är för att vi kliver inte in någonstans och leker mangas liksom. Kliver in på ställen, typ vi äger här stället, det här är vårt ställe. Eller du vet, spelar balla, går ner för Kungsgatan i den staden och leker som att vi är fortfarande utifrån. Man är respektfull mot alla man möter. Och finns det några boys där, det är sjukt att man ger dem den respekten de förtjänar och man får den tillbaka liksom. Så det har aldrig varit något problem sådär. Sen då? Tack för att du delar med dig, det är verkligen så här, för mig i alla fall är det så väldigt... näringsfullt och det blir känslomässigt och kommer tillbaka till den tiden och jag kände här när du pratade om det här med att komma ner till centrum, jag känner verkligen doften av 90-talet. Ja, men det jag fan saknar fan 90-talet, jag saknar Palladium, jag saknar kommer du ihåg Gino's? Ja, nej. Jag ser fortfarande. Warren G. Gino är den bästa klubben som Stockholm någonsin har haft.
bästa scenen, bästa klubben. Vart var den? Den låg mittemot Spybar. Mittemot Spybar. Det är möbel, det är möbelaffär nu. Ja. Då, liksom. Två, det är på hörnan. Två våningar, höj- och sänkbar scen. Mm. Levinskis, kommer du ihåg? Lyxgrej, Levinskis boy. Men, yeah, boy. Ja. Men är det han började ställa Levinskis eller det är inte samma? Levinskis var ju ett hamn. Jag tänker Kista. Nej, vi hade ett café, Flipper café. Ja, precis, ja. Det låg också precis på så här, runt på samma ställe fast ja, runt hörnet. Ja, runt hörnet. Ja. Och så. Men musik nu, ja, och sen så kändes det som du bara, som Kaiser Soze, försvann från musiken. Mm. Jag gjorde andra plattan, den där blues. Mm. Eller det var inte hans andra platta. Andra platta Mot alla odds. Ny tid, ny strid, precis. Med Mot alla odds på. Ah. Berätta om den videon. Man och jag diskuterade den. Vad hände med japanerna där? Jag lärde mig att aldrig... Big Fred, Japan. Jag lärde mig aldrig... Mitt i vintern. Jag lärde mig att aldrig... Mamma, vad hände? Jag gjorde upplevelse på den här videon. Det frans, va? Ah, han såg, han bara, man märker att det är kallt. Jag tror inte jag pratade med den där regissören på 2 år. Typ. Förlåt med Mika Delica, men jag var lack. Mika Delica. Solna Haga Parken. Hela den här tuben, det är ner mot vattnet. Det är storm. Det är is. Vi är där till klockan 4:30 på morgonen. Jag sitter i ett linne. Alltså, jag höll på där. Det var nej. Man såg alla hade värsta jackorna. Halva sättet blåste bort. Alltså, du vet, så jag bara, klass, det räcker. Alltså, det fanns någon så här stuga där. Jag bara, vi spelade in resten där. Spelade in, det räcker. Det var plåga. Sen dess inga utomhus på vintern. Alltså, det är... Men berätta om skivan då. Som du... Skivan, det var just det här. Ny tid, ny strid. Ny tid, ny strid. Ja. Vilket år kom den? Uff, bror, du ställer mig på... 02? Ja, 02 eller 01. Någonstans där. Mm. Men det var just det här att... Ja, andra plattan. Vad gör man? Hur samlar du upp de här krafterna? Och du har spilt ditt hjärta på första. Har du tillräckligt mycket kvar? För jag funkar så att när jag skriver så är det med att... Jag samlar på tankar och känslor och funderingar. Och de som hör ihop i samma ungefär. Okej, okay, jag har nog för en låt eller skriva om ett ämne om det. Mm. Om det är någonting som samlas ihop. Du vet, det är så funkar det för mig i alla fall. Till den andra platten så var det så här. Okej, okay, vad är det jag kan berätta om? Jag försökte luska fram några av de här sakerna. Det kanske inte kom på samma sätt. Men då okej, okay, ta helt andra ämnen. Ta helt andra, en helt annan grepp. Visa en helt annan sida. Mm. Så det var ett försök till det. Det var lite humoristiskt, lite mer avslappnad. Inte bara så djuplodad i allting. För det, när man, jag fick höra också det så här. Folk som kommer och berättar om, jag kan inte lyssna igenom hela din platta. Jag grät efter halvvägs. Hey. Kanske inte var riktigt min mening. Jag vill inte plåga människor. Jag vill bara här, ge folk någonting nice att lyssna på. Som de kan relatera till. Beroende på olika stämningar som man kan befinna sig i. Så tänkte jag, okej, okay, finns andra situationer, andra stämningar, andra grejer som man kan ge liksom. Men sen så finns det vissa låtar på den här plattan som jag kanske inte borde ha lagt in oss. Det är att man har den känslan, är lite självkritisk och sådär. Men jag gillar den, jag är fett nöjd med den också. Så det... Vi gillar den också. Var det på den som du hade, som en vän var på? Ja, precis, det var på den en vän var på. Det tror jag är en riktig favorit hos många. Ja, tack. Den låten 300 var gitt. 300 dagar. Det var också på den. Kolla den här. Med Delin. Pamusa Jalo. Han bara, säg mitt namn, Blues. Vad ska säga ditt namn? Vi ser dig. Vi ser dig, län. Överallt. Jag försöker ringa dig. Du svarar inte ens. Nu du vill alltså säga ditt namn. Answer the phone, them there. Boy. Sometimes you know after you. 300 dagar. Ja. Med drottningen. Drottningen Jessica Folke. Precis. Black Moose. Jessica Folke som också är från Sveavägen till. Jessica. Ja, Jessica. Vi har ju Jessica och jag, ja, förmodligen du också. Vi har ju fantastiska historier att berätta. Ah. Bara Dr. Alban Shop där. Ja, hallå, jag vet inte Alban om jag har sagt det var jag som gjorde att din shop gick i konkurs. Och hey. Eftersom det är preskriberat så tar jag på mig det. Hej. Jag har jättemycket grejer med Alban. Alltså. Ja, Alban. Jag hoppas du kommer nu. Alltså, mot Alban. Alltså. Nej, Jessica Folke. Jag har en fantastisk sångerska. Ja, verkligen. Fantastisk Fröken sång. Sverige. Fröken Sverige. Den borde ha vunnit allt. Vackraste tjejen som gick omkring på stan då. Så 65 meter lång. Fortfarande vacker. Men just det här. 300 dagar. Kunna göra den låten ihop med henne. Det var ganska nice faktiskt. Mm, det är många som har visat uppskattning. Shout out till dig Jessica. Verkligen. Varför har du spelat in videon utomlands va? Ja, jag tänkte säga. Men jag har möjlighet att göra saker nu. Så då var jag så här. Men
alltid velat göra någonting i hemtrakterna, så jag tog med filmcrewet och åkte till Suriname och spelade in video. Vad heter den där videon? Raymond är lite lik Alba. Alltså Black Moose, det räcker med. Lyssna, det är du Alba som hör ihop, okej? Lämna mig! Black Moose, han dödar folk här alltså. Vänta, vänta bara. Vad heter den där låten som vi kollade på en video? Det är så här, DJ kom ut från fönstret. Ja, det är... Är det en vän? Det är en vän. Det är en vän. Vart är det där inspelat någonstans? Där i Bredäng. Jag försökte koppla hela tiden, jag bara, fan du vet. Oftast man kan Stockholm, man ser, men det är där. Det där är Bredäng. Det gick inte. En fin dag också. Uff, riktigt fin. Fet video, fet låt. Fet en glassbil, alla kidsen där fick glass och grejer. Det var riktigt nice. Det var en grym dag faktiskt, grym dag. Det var fett. Men det var det som var roligt, att just kunna så här, på andra plattan ha mer frihet för att göra lite större, bättre budget här på videos och sådär. Första plattan, första videon, jag en ungdom som frågade mig häromdagen, bara såhär, men hallå, hur var det att spela in din första video? Vad gillar du den? Och så här, bara, det var ju en, alla andra spelade in sina videos på film då. Så 35 mm film. Och här kommer jag och jag får bara så här en liten då, vad jag ansåg, pissbudget och få göra på så här DV som precis hade kommit ut. Så här grynig, svartvit och så här, jag gillade den inte, jag var lack, jag kokade. Men den gjorde det den skulle och liksom, jag är tacksam för det. Men det är också en sån här, man får se på, okej, vad var det som ledde till vad då? Precis. Det, ja. Men det var nice, jag var glad över det i alla fall. Men tredje släppet då? Yes, tredje släppet. Tredje skivan. Tredje plattan, då hade jag bestämt mig för att riva mitt skivkontrakt. För jag mådde inte bra på skivbolag faktiskt, måste jag säga ärligt. Det kändes inte ärligt, det kändes inte, jag var tacksam för möjligheterna, jag var tacksam för hjälpen och supporten och sådär, men jag kände att jag ville, min vision eller dröm hade alltid varit att ha ett eget bolag eller en egen label och få släppa saker ut själv. Så jag hade skrapat ihop de här pengarna som jag hade tjänat under de där åren och så ville jag göra själv liksom, på helt egna ben och släppa grejer. Släppte du den skivan själv? Ja, släppte den själv, den där blues, tredje plattan. Så det, ja. Det var det alltså. Men sen det var lite efter det också som du... Jo, men alltså det här kom precis i hela glappet där mellan analogt och digitalt. Sen kom ju den digitala revolutionen. Folk började, du vet, vi var fortfarande så här, försökte kränga CD-skivor. Jag minns att så här, Markoolio till exempel, som var en av... Ja, han sålde mest plattor då. Så hade de gjort så att de hade choppat upp varenda låt i typ så här 12 delar eller någonting så att folk inte skulle kunna rippa dem via datorerna och sådär. Lite så här, försöka stoppa utvecklingen. För man borde egentligen ha tänkt att vänta nu. Samma ägare till de här skivbolagen är de som har gjort de här CD-kopiatorerna som sen även har gjort de här, du vet, som äger de här streamingtjänsterna. Alltså, du vet, borde fatta att det är game over för CD och du vet, hela den grejen. Men så då kom man just till den där skarven, digitala skarven. Du vet, du kunde gå in på datorn och du ser Napster, LimeWire, alltihopa. Alla dina låtar bara streamas upp och du kan inte göra någonting. För du ser bara, okej, vänta nu, jag har lagt över en halv mille på det här nu. Och folk sprider det betyder att det finns en kärlek till det, folk vill ha det. Men det kommer inte tillbaka en krona till mig. Så där någonstans var det så här, okej, vänta, tills de har så här figured out den här gamen så måste jag göra någonting annat. Så jag bestämde mig för att plugga. Och du pluggade? Ja, det är Big Fred. Han lurar in mig på universitetet. Han är som fucking förebild alltså. Han lurar in mig på universitetet. Jag träffar honom på jättemystiska ställen som läkare. Han är mystisk rakt igenom. Han är mystisk den där. Han var mystisk sen vi var små. Jättekonfusing. Jag ska outa dig nu. Han var mystisk sen vi var små. Du vet att jag vet. Fred, vi ska outa dig. Du är mystisk alltså. Bro, jag träffade honom på avgiftningen. Jag bara, hej. Bro, jag säger till dig alltså. Samtidigt, han var Hässelbys geni. Alltså, han var min granne, han var Hässelbys geni, man gjorde fett skumma grejer alltså. Jättesuspekt. Fett suspekt alltså. Vi snackade med Abu Hassan precis. Abu Hassan, han är den som satt och ringde sönder sin mammas telefonlur till Jamaica bara för att han ville höra jamaikansk accent. Allvarligt. Telefonräkningar på 8-12 lax och såna här grejer. Så han satt och tjuvringde till Jamaica, förstår du? Abu Hassan, han var Hässelbys geni. Han var för smart för de situationerna som ibland folk han hängde med och sådär. Men verkligen. Han gjorde såna grejer, satt och, du vet, han satt och lärde sig alla världens huvudstäder. Han satt och gjorde såna här grejer. Men samtidigt, Fredde, det finns många historier, jag ska inte vara taskig. Men det fanns vissa dagar han ville ha dreads och du vet, såna här saker. Han tog till vissa specifika medel för att få dreads. Ibland han tappade jättemycket, han stod på händer. Nej, jag orkar. Nej, alltså, det var ett tag han kom med några konstiga tics. Du vet, så här, blunda med ett öga bara och dessa grejer. Bara så, vad är det med han den där? Men det var Hässelbys geni. Alltså. Han gjorde mycket konstigheter på scen ibland. Mycket konstigheter överallt alltså. Var han en kom, du vet. Innan någon han säger hej, han ställde sig och skriker Hässelby! Du vet så här.
Men det är bara kärlek, det är Big Fred. Det är kärlek till dig. Hässelbys geni alltså. Men, du fortsätter plugga. Ja, det är den. Men han lurade in mig på universitetet. Och du pluggar till? Jag tog aldrig någon examen. Nej. Jag läste bara lite socialantropologi. Eller först, grejen var det här. Han blåste mig genom att säga, bro, vi borde börja läsa så här, internationella juridik. Jag kollade på honom, jag bara snackar. Han bara, internationella juridik, det är fett tungt. Så jag bara, alltså, på riktigt, Fred, vad ska jag göra med det? Så här. Han bara, nej men du vet, vi fixar det. Du kan ju bara vara som helst i världen. Du kan ju bara med värsta stora frågorna. Så jag bara, okej, jag har inget bättre för det. Låt gå. Mm. Vi ska ta, jag fixar, du vet, så här, vad heter det? Det här provet och grejer för att få läsa upp mina betyg. Högskoleprovet. Jag har fått lite extra poäng för arbetslivserfarenhet och såna här grejer. Så jag fixar, jag kommer in. Fredde, jag kommer hit, anmälningsdagen. Jag sätter mig. Jag tänker, han är lite sen. Jag ringer, får inget svar. Han är på väg in. Den ropar mitt namn, jag är här, ropar hans namn. Han finns ingenstans i den här, vart är han? Han dyker inte upp. Så jag tänker, jag är här, jag klickar en allmän om jag kör. Då var det så här, man skulle börja med engelska och sen så vidare. Så där. Men sen när det kom till juridik, jag var så här, det är inte min grej. Mm. Så då var det på en gång att jag visste att jag gillar frågor om människor i grupp. Hur funkar man? Mm. Vet, lite psykologi och såna här saker. Så jag började läsa lite socialantropologi, sen du vet sådär, tog lite små kurser, lite språk, kultur och tänkande, genus, etnicitet och alltså du vet, bara för jag gillar människor och vad som får människor att ticka och vill förstå, hur fungerar vi i grupp och i samhällen och sådana här saker. Så jag fastnade på det där och fastnar än idag på det där liksom. Jag gillar det fett mycket. Och det är väldigt intressant också, jag måste bara säga att för vi var såhär, jag minns, alltså jag gick 2 år ut gymnasium. Sista årskullen som gick 2 år ut gymnasium ute i Tensta. Och då hade vi inte möjlighet, vi fick möjlighet att så här, plugga upp sista året. Vi öppnade de där böckerna, matteboken och så här, vi bara satt, vi tittade på det och garvade och bara stängde igen och gick därifrån. Och så hade de så här, men, vet, universitetskatalogen, öppna och titta på den och bara så här, alltså, på riktigt, alltså, vad är det här? Det är grekiska. Min hjärna var helt enkelt inte där, jag var inte redo. Men sen när jag började fatta vad för sakerna, vad orden bakom betydde, vad det var liksom, vad det innebar, helt plötsligt såg jag 1000 grejer som jag ville plugga. Jag sa, shit, jag vill plugga allting. Allt det här. Jag har hittat min grej. Liksom. Shit, jag vill plugga. Det finns hur många kurser som helst som jag skulle vilja plugga. För jag, det är, så här, du vet, kunskapstörstande. Mm. Jag tyckte det var fett intressant. Och det är det som är grejen som jag säger till alla er unga där ute. När ni känner någonstans att ni inte vet vad ni ska... Ja, men så här, ni vet att ni kanske ska börja plugga någonting men ni vet inte vad. Ge det en chans. Ge det en chans. För att så här är det. När man kommer till en korridor där det finns kunskap... Så öppnas dina sinnen på ett eller annat sätt. Så att om du kanske bara tar en allmän linje och bara kör på, så nästa år eller till höstterminen så får du liksom från alla håll dina sinnen öppnas, så att du liksom någonstans, du är redo för mer, du blir redo för mer och du hamnar någonstans där du aldrig trodde du skulle göra. Verkligen inte. Så att, nej, men så på den vägen så liksom, så tack till Fredde liksom, för annars hade jag, tror inte jag hade, jag är också sån här, jag behöver ibland, du vet, många av oss orten kids eller så här, som vi var då, man behöver se någonting konkret för att kunna hoppa på det. För annars är det bara någon som snackar ord här uppe, du fattar inte vad det handlar om. Så jag behövde den där lotsen som sa, ja men ajde, vi går och pluggar. Det var en självklarhet, det var liksom ingen fråga. Så jag är fett tacksam till att han tog mig, alltså att han lurade mig dit. Men han började plugga sen också? Ja, han började plugga sen, han läste upp sina betyg ännu mer. Och sen pluggade han vidare, åkte till Lund eller vad det var och pluggat. Och han är läkare, nu är han läkare och specialiserar idag. Sig. Helt självklart. Och det är fett tungt, alltså förstår den grejen. Från tuggare i Hässelby till läkare liksom. Det är en galen resa. Det är allting är en möjlighet. Allting är möjligt. Och det är ju vi bevis på. Det är min granne liksom, så det är, du vet, det är fett. Jag är fett stolt över Fredde liksom, verkligen. Och sen en skoaffär. Ja, det var också en... Var det liksom en... Är det liksom en... Det var när Kista öppnades redan, eller? Ja, precis. Där uppe vid bio. Ja, men det var den här grejen. Du vet, man har drömmar. Man har drömmar som man vill följa. Man har olika spår som man... Folk frågar sig, men varför gör... Men jag är otrogen. Jag har fett många drömmar liksom. Jag har fett många passioner. Basket var en passion, musik är en passion, så här livspassioner. Men jag hade också en passion för sneakers, för skor. Jag hade möjligheten tidigt att jobba ihop med grabbarna på sneakers and stuff, big up till dem. Bara kärlek till Erik och Peter hela vägen från första början liksom. Och så har jag alltid velat ha, så jag var lite involverad där, men jag alltid velat ha, hade alltid haft drömmen om att säga shit, en skobutik, sneakerbutik. För vi var de här kidsen som, det fanns ingenting här i Stockholm. Folk måste fatta, det fanns inga sneakers här i stan. Du vet, när vi skulle gå ut
folk blev hemskickade för att de hade på sig sneakers eller fel skor. Du var tvungen att komma med loafers, fin skor eller någonting. Så folk åkte hem och bytte för att komma tillbaka för att kunna gå in till klubben. Tills vi var de coola kidsen som sen tvingade klubban att ändra reglerna. För streetmodet och allt det här ändrades liksom. Så den grejen har alltid varit intresserad för mig. Och också ihop med basketen. Så vi hade alltid de här fresha kicksen. Först de Jordan-skorna, Barkley-skorna, cross-trainer-skorna, alla Nike-dojerna. Så man spelade en säsong med dem, sen gick man ut på stan med dem. Så, var så här, det var den grejen liksom för mig. Så jag hade alltid haft intresse av sneakers och sneakerkulturen. Sen när möjligheten kom, tack via faktiskt sneakers and stuff indirekt, så fick jag möjlighet att tillsammans med några vänner öppna butiken i Kista. Cool. Så det var så här, bocka av en dröm bara. Sen behöver det inte vara att vi ska ta över världen med det här, men bara för att testa på och göra något som man är intresserad av och som man gillar. Bocka av drömmar. Ja, det var lite dåtid, så drömjagare, precis. Dåtid och drömmar är ju någonstans. Vad är det? Det var någon som sa så här, det bästa med livet är illusionen om livet. Balzac sa det. Och så är det ju. Så att drömmarna är ju liksom, absolut, men vägen till drömmarna är ju själva grejen. Det är det som är själva livet. Och då är vi någonstans där vi står idag, mitt i livet. Ett gäng unga män. Man säger unga män. Sådär, och idag så är ju, alltså just det här livet är väl, alltså ordet liv, existens, det är väl en ganska stark grej just idag. Vad är det för datum? Det var den 11. 12-17. Så det som hände på fredagen där var alltså på den, det var den 7. Den 7 april. 2017 kommer bli en dag i Sveriges historia. Tankar och känslor kring det allihopa. Jag tänker på terroristdådet på Drottninggatan mitt i Stockholm. En vansinnes tanke kom till en man från Uzbekistan. Körde rakt in genom Drottninggatan och skadade ett antal. Men tog livet av fyra, va? En av dem var en 11-årig flicka. Fem, förlåt, jag får en rättelse här. En av dem var en 11-årig flicka och en hund. Var liksom, vad är det för tanke kring det? För jag kan säga att jag blev jätte rädd. Jag är fortfarande i chock. Jag håller på att försöka återhämta mig kring den här. Men jag trodde aldrig att jag skulle lägga en hashtag som heter Open Stockholm och Pray for Stockholm. Jag trodde aldrig att det skulle vara en av mina hashtags. Och det blev då. Jag ryser nu, för det här är ju hemmaplan. Det är min stad, det är mitt hjärta. Vad säger ni? Har ni samma tanke som jag kring där? På tal om liv och existentiella frågor. Jo, men det hamnar ju oundvikligen där. Liksom. Att det, både hur skört det kan vara, sen hur lite det som påverkar vad du är och vad du drabbas av. Liksom. Så det, ja, för mig hamnade det verkligen där. Vart var du? Vart var jag någonstans? Vart var jag någonstans? Du var inte i närheten av stan? Nej, jag var inte i närheten av stan. Nej, jag var på jobbet. Jag var på jobbet. Så jag klickade inte ens på den här safe. Jag klickade bara, jag var inte i närheten, jag var på jobbet. Nej. Jag var ute i Alby. Där var jag. Vad var du? Jag var på skolan. Med en massa barn på fritids. Och de har ju sina mobiler liksom. Och de får ju följa Aftonbladet och sådär. Och ja, så det blev en liten panikgrej där liksom ett tag. Men man får ju lugna ner dem på bästa sätt. Förklara till dem att det har hänt en grej, men försöker säga till dem, det är inte så stort som ni tror, ta det lugnt. Du vet, sådär liksom, ringa era föräldrar, kolla med dem om ni vill veta. Och inte behöva vara oroliga vart de är också. Sådär. Och hur känner du inför det här? Jag tycker det var hemskt alltså. Man fick en fick liksom, mitt hjärta blev liksom alltså jag blev så här kall på något sätt. Jag fick lite kalla kårar. Förstår du, att man tänker så här, det händer ju runt om oss hela tiden. Mycket såna här grejer. Men ibland så reagerar man inte, eller jag pratar inte för mig själv, men vissa folk reagerar inte förrän det händer här. Och nu kände man lite hur folk blev när det hände här. Det känns som Stockholm slöt upp. Liksom. Det blev en sån sammanhållning. Och man blir lite, jag tänker lite på alla begravningar som jag har gått på. Hur människor kommer närmare varandra. I alla fall om inte för stunden så knyter man ett helt annat band. Till, alltså, är ni med? Jag får den där, absolut. Vi var ju uppe på
Förlåt, jag, eller var du klar? Nej, kör. Jag och Le Finesse gjorde ett uppträdande tillsammans och min gode vän Michel Dida fixade spelningen där och vi var där uppe på Kulturhuset där vi sen där de liksom. Det var så stort att se hela Stockholm i det här som en liksom enad front. Mm. Alltså vilken viktigt grej det här är som har hänt. Jag håller med dig precis som det du säger om det här att man känner sig enad med folket. Mm. För när jag var i stan i söndags och jag gick runt där en sväng och jag missade precis den här kärleksmanifestationen som var. Mm. Men så kände jag bara så här att du vet när man går på Drottninggatan. Mm. Det är alltid folk som är stressade, går hit och för, du vet, fram och tillbaka. Så det var lugnt va? Det var lugnt och jag kände bara så här, du vet när man går på Drottninggatan, du får alltid liksom gå åt sidan åt folk liksom. Mm. Här kände jag i den dagen att båda gick åt sidan. Mm. Förstår du vad jag menar? Mm. Det var någon så här, folk brydde sig mer om varandra på något sätt. Så här. Mm. Och det där, jag kände bara shit alltså, fan varför kan inte alltid vara så här? Absolut. Och det är lite det här att folk knyter an och vi är ju flockdjur. Så att vi känner av varandra, absolut. Och det här är jättetraumatiskt. Men förlåt, vi glömde ju dig, Mahan. Var var du någonstans när det här? Jag var i Fridhemsplan. Du var jättenära. Jag kommer ihåg, vi pratade ju med varandra. Skottlossningen där, du bara, det har blivit skottlossning. Ja, det var skottlossning. Så jag sprang också tillbaka till jobbet. Tågen, de funkar inte och sådär. Så jag bara, shit, det är kaos här. Och jag såg också, man såg beväpnade poliser. Och jag bara, jag går tillbaka till jobbet. Alltså, så jag hängde där, tror jag, 2 timmar innan jag fixade skjuts och sånt. Mm. Ja, det var en jobbig grej alltså. Ja. Jag shout out till min kompis Marcus, en arbetspolare. Jag hade ju slutat alltså, och jag kunde ju inte komma någonstans. Mm. Men han var hemma, åkte till skolan, hämtade mig och sen tog han mig liksom. Mm. Så folk verkligen, de hjälpte varandra liksom. Open Stockholm, det var en stor grej. Jag blev fett rörd när jag såg att folk, eller hur? Folk öppnade sina hem, fixade mat, lagade mat till alla ungar. Och förstår du? Men jag tror det där har öppnat någonting nu i Stockholm också. Det har öppnat någonting, eller hur? Och någonstans. Som du sa, det borde alltid vara så. Jag trodde någon sa. Men känns det som vi är i sorg? Vi är i sorg, eller? Ja. Inte än, eller? Inte än? Jag vet inte. Eller? Är sorg för tidigt att säga? För att det finns ju olika tillstånd som jobbar med, precis som jag. Vet att vi har, sorgen har ju liksom olika tillstånd. Olika det är först olika stadier. Vad är det? Chock? Förnekelse, ilska, acceptans. Yeah. Och till slut kommer den definitiva sorgen. Eller acceptansen kommer vi på slutet kanske. Vart är vi då? Vi kan hoppa någonstans mellan förvirring och chock. Mm. Kanske. Mm. Förutom de drabbade som definitivt fortfarande är. Men var det inte helt otroligt? Att det var så få som gick bort. Det är helt sjukt. Den åkte liksom i 80-90 km i timmen. Den där Arabanen. Har ni sett den där videon på 20 sekunder? Wow. Den är så jobbig att se alltså, när den bara susar förbi. Och den där killen gamla precis kvinnan också innan också. Herregud. Men så att rest in peace. Vila i frid till alla. Ni som, och fortsatt styrka till Stockholm och terrorismen och ondskans makter ska icke vinna, för att någonstans som är godheten det starkaste som finns. Vill jag hoppas. Så vi släpper det lite och sådär. Och så Charlie Murphy. Vila i frid. Fick veta att Charlie Murphy, Murphys brorsa idag, gick bort i leukemi. Och liksom, vad är han, vilka grejer är han är mest populär Rick för? Rick James. Bitch. Dave Chappelle show. Han var, som jag nämnde bara, han var CB4, Gusto. Ja. Örfilar. Den där rösten. Man är ju så jävla rolig. Han var leukemi. Ja, Eddie Murphys bror alltså. Eddie Murphys bror. Det är brutalt alltså. Verkligen. En legend. Han vilar i frid också. Ja. Men och då lämnar vi veta, den där han. Eller vadå? Jag vill veta lite om typ vilken sorts hiphopmusik eller vilka rappare och sånt. Jag tänkte ju säga det. Vad har du på din spellista just nu? Det är också, men också... Ta hans först. Vänta. Okej, vänta. Okay. Ni vill gå in i det här alltså. Okej, vänta. All right. Frågan var... Rappare i USA eller... Ta Sverige först. Om jag ska vara ärlig. Liksom, jag lyssnar knappt på någonting alltså. Jag lyssnar på, alltså det kan låta så här gubbigt eller vad vi kallar. Jag lyssnar knappt på någonting alltså.
När du växte upp, hiphopmusik. När jag växte upp, herregud. Mm. Om vi tar det först. Vi kan börja där, okej. Gangstar. Public Enemy. Alltså Public Enemy födde mig. Alltså det är mer där. Det är alltså en av mina största bedrifter är att Chuck D följer mig på Twitter. Alltså det är det fetaste. Alltså du vet, när jag går in och tittar, följer jag mig? Han följer mig fortfarande. Ah, det är bra. Shit, vad nice. Alltså, det är som, det är Baba ger det, okej, det är den. Ja. Alltså, det, vem var det som följde dig nyligen, som du sa? Va? Nej, ni är med oss. Ja. Nej men på riktigt, nej, det var alltså, det var någon alltså. Han bara, förlåt, fortsätt. Vad lyssnar du på? Nej men alltså, Public Enemy, Run DMC, Eric B and Rakim. Det finns för många för att nämna. Alltså det är, för vi, alltså det är lite den gyllene eran av hiphopmusiken. Alltså sena 80-talet, som går in lite i början på 90-talet. Men The Golden Era som man brukar benämna det liksom, det är, det är verkligen där någonstans som det började koka. Alltså, LL lyssnar inte på så mycket, men det är hela den grytan av akter. Alltså, för det är högt och lågt, det är både folk som är medvetna, folk som är arga, NWA, det är folk som liksom är bara poppiga som Will Smith, liksom Summertime. Det var ändå fortfarande jams som folk lyssnade på. Liksom. Så det fanns en hel bredd av olika musikstilar som ändå var här inom hiphopmusiken. Sådana grejer som X-Clan, så här, djupa saker som pratar om så här, afrorism, så här, return to the motherland och liksom, så det finns det är Poor Righteous Teachers, det finns hur mycket som helst som var så här, helt brett och vitt, så du fick så många olika källor och så många olika kanaler av hiphopmusik som var så här, som lyfte dig liksom. Så det var, ja, det var mycket det man lyssnade på, mycket, det var konstant. Plåga mina grannar, plåga morsan, plåga alla i min närhet. Det var terrorism. Fan, där. Fan heter alltså. De där då? Shit. Nej. Uff, det var så här, Black Sheep eller vad heter ja, de? Ja, Black Sheep. Ja, det är också några alltså. Så de har en web planet, web channel, what station? Det är det som är så här, folk idag, det enda folk känner till av Black Sheep är typ när de har lyssnat på någon så här, i någon mix så kastar de in så här, engine, number 9, from the new year, transient line. Men det är bara den cutten som folk känner, de kan inte ens hela låten, de kan inte... Jag har aldrig hört. Nej, förstår du, folk har aldrig hört det, men det finns... Eric B and Rakim, herregud, that's a sonic, alltså that's a sonic. They're talking all that jazz, det finns hur mycket som helst som är så här, grym musik som jag måste vara lycklig över att som formade mig och som liksom kom in i mina öron och i mitt system. Så. Vad heter de där då? Jungle Brothers? Uff! Kom ihåg dem! Alltså Jungle What Brothers, panel? Type What Conquest. Alltså, Africa from the Zulu Nation. Alltså förstår du, det är... alltså det är såhär, det går inte att förklara för den här, hela den här eran måste man också säga. Jag kan inte låta bli att nämna det utan att koppla in så här första Fryshuset. Yes. De här somrarna som fanns, tio sista dagarna. Tio sista dagarna. Du vet, det här är innan. Alltså vattenfestivalen, mamma. Du vet, de här grejerna. Alltså du visste att du tar dig in, du kommer möta alla. Och det kommer vara värsta jamsen, det kommer vara de fetaste festerna. Och alla från alla orter rör sig inåt och liksom möts tillsammans. Så den eran var, den är obeskrivlig faktiskt. Vi hann ju uppleva lite av vattenfestivalen. Var det inte ni som sa spräng regeringen där på vattenvåfflan eller? Kanske, jag vet ju, jo, jag tror kanske. Ja, för jag kommer ihåg att det var sista. Men det var det, exakt. Det var 12-13 där. Jag hade sån här visselgrej och jag gick runt såhär med morsan och farsan, typ. Jag var tjock liten. Du vet de här man har. Ja, man har som en fågel. Som en riktig bakterie. Gick runt som en bakterie överallt. Det fanns fett många såhär. Men det var verkligen, alltså, jag vet inte hur länge de höll på, men de första 3, 4, 5, 6, det var guld, alltså. Det var guld. Ja, men så det var det som, ja. Och det var ju så här, det var det här, man tog sig vad som helst. Vi åkte från Hässelby till Västerhaninge. Åkte från, alltså det finns ingen ort. Jävligt det är faktiskt lång också resa. Fett lång resa. Tunnelbana och pendeltåg. Alltså, men det är det här också som är faktiskt turen. Det finns knappt en ort som inte jag har besökt. Det finns, alltså på tunnelbanelinjerna så finns absolut inget ställe som inte jag har varit. Pendeltågen lite mer, lite svårare. Men tunnelbanan, det finns inte en ort som inte jag har varit i. Som inte jag har folk där jag känner. Och, liksom. Och det är fett skönt liksom. Och det märker jag en stor skillnad mot kidsen idag. Som knappt pallar ta sig tre stationer. Liksom. Internet. Ja. De behöver inte, för de kan sitta och connecta med varandra bara online. Liksom. Medan vi sitter, vill du träffa mig? Ja, kom hit. Liksom, det är lite mer så. Ja, men så men det lyssnar jag mycket på. Mycket. Såhär, och idag the new school. Idag är det svårt att liksom... Idag är det svårt, men jag tror också det är lite arbetsskada. För man har så mycket musik på jobbet, så mycket flöden, så mycket input.
Så när jag väl kommer hem så jag kan sätta på någon gammal reggae, någon ska, någon gammal blues och sådär. Men jag lyssnar inte på någon specifik. Jag sätter inte på någon specifik ny musik sådär, för det är, Men du älskar att resa? Uff, bror. Bror. Ja. Jag är en bror. Bror, alltså, ja, nej, men resa, det är mitt, det är mitt sangre, det är mitt blod, alltså. Ah. Det är, jag kan inte låta bli. Det är, och sen är det också, jag har kopplat, alltså, jag åker in hem oftast. Ah. Och sen så därifrån så tar jag mig till andra ställen liksom. Vackert, den är. Så det, jag måste, ja, det är vackert. Det är bara kärlek. Det är ren kärlek. Mm. Så det, men det är också en sån här grej som kan värt att nämna. När man jag sprang runt och var, du vet, när vi var lite vilsna under de här åren. 13-20 någonting sådär, 20 plus någonting. Det som slog mig, det som fick mig att så här, lite vakna typ, okej, vad jag håller på med. Det var faktiskt när jag åkte hem. Jag åkte hem, jag gjorde en resa, jag åkte hem, jag var där i ett år någonting sådär. Men eller första gången så åkte jag, jag spelade basket i ligan. Men jag åkte mitt i säsongen. För jag var såhär, min mormor fyllde 60, så jag var tvungen att get. Jag bara, om jag inte åker nu så kommer jag tappa kopplingen, jag kommer inte åka. Det kommer inte finnas något tillräckligt starkt för att dra mig dit igen. Så jag lämnade i säsongen, jag åkte ner. Och när jag kom ner, helt plötsligt möttes jag av allt det som jag hade saknat. Allt det som inte hade funnits där för mig utan under uppväxtåren. Jag vet. Kravlösa kärleken, folk som bara älskar och ser dig bara för att du andas. Du vet, jag går ner för gatan från första huset till sista huset. Alla säger hej, tjena, shulek, det är du. Wow. De vet vem du är innan du ens visste vem du själv var. Det är helt sjukt. Den känslan, jag springer ut som en idiot i det här stället. Alltså bror, när du säger den här grejen. När allt det här finns här för mig. Alltså det här avsnittet är så jävla fett. Alltså det är så mycket du säger som jag måste få referera till hela tiden. Jag, för ett år sedan ungefär, Anders, hur länge sedan var det? Var det ett år sedan? Var det exakt ett år sedan? Till och med på datumet nästan, eller nej, om en vecka. Då åkte jag, Anders och två tjejer, jättegoda tjejer, vänner, till Kap Verdeöarna där jag är ifrån. Jag hade inte varit där sedan 12 år sedan typ. Nej men 90 någonting. Och kom ner dit. Och Kap Verde är 10 stycken öar. Och ön vi kom till är inte ens min ö. Men när jag landade, tårarna bara rann. Det är den. Alltså det bara rann när flygplanet landade. Och de har ju en förmåga i våra länder när de flyger, de bara... Jaja, alla. När det landade, och tårarna bara ram. Och det var precis det du säger. Det var känslorna, allting så här. Jag släppte liksom Europe Media. Och det var det som var för mig. Att så här, landa, komma dit och bara mötas för den här vågen av kärlek. Och börja förstå och reflektera. Jag bara, vänta nu, jag är här. Jag njuter, alla älskar mig bara för att jag är jag. Utan att jag ens behöver göra någonting för att bevisa mig. Och samtidigt så krigar jag så mycket där borta för att bevisa mig och så här, bli någonting, göra någonting. Medan här så är det bara så här, uff, du har vaknat idag, shit, jag älskar dig. Så alltså, du vet, du går ner för gatan, ah, det har varit att handla någonting. Ah, men shit, jag kommer ihåg första gången jag såg dig, du var så gammal. Hej, vänta, inte du där som stack till Sverige? Alltså du vet, folk från alla håll och kanter. Där kommer svensken, europeen. Det är acceptans, det är också bekräftande av dig som din person. Folk ser dig, vet vem du är. Ja, men du är den och den son. Du är si och så. Du bara, ja, men jag känner din mor, men jag vet det och det. Du är den syster. Den kärleken, allt det som fattades mig här, helt plötsligt jag hade det där. Så den resan för mig var också ett uppvaknande till att okej, vänta, jag har ett ansvar för jag har möjligheter i Sverige. Jag har möjligheter och jag har ett nätverk och jag kan göra positiva saker och jag kan göra det ganska enkelt. Så komma tillbaka, sen sticka iväg igen, för jag stack tillbaka igen, jag var borta ett år. Och sen efter ett år där så okej, jag byggde relationer, jag fixade alla grejer, jag kunde göra det jag gör. Sen så vaknade jag och bara såhär, men okej, vänta nu, jag måste åka tillbaka till Sverige för jag har min musik där, jag har mina grejer där som jag måste ta tag i, jag måste leverera och bevisa även för folk här. För det, du vet, om du är i Europa från ett av våra länder så är det såhär, hallå, du är i Europa, du har fått möjlighet, varför gör du ingenting? Du kommer hit, sitta här med oss, vad är problem? Jag sa okej, jag måste åka och göra något. Så efter den resan så kom jag tillbaka och, så här, och tog tag i musiken ordentligt liksom. Så den grejen, men jag älskar att resa. Alltså det, jag reser så ofta jag kan. Säg topp tre resmål. Uff. Svårt. Om man har möjlighet, nej det är lätt bro. Det är lätt. Om man har möjlighet, åk till Curaçao. Curaçao. Alltså, det är som Kap Verde, det är exakt som, de pratar kreol där, Papiamento. De pratar Papiamento, alltså åk till Curaçao. Det är det vackraste stället jag varit på den här planeten. Det är ABC, en av ABC-öarna. Alltså Aruba, Bonaire, Curaçao. Okej. Åk till Curaçao och bara gå runt. Och bara njut av solen, vädret, atmosfären, vänligheten, människorna. Det är ett ställe. Jag skulle också säga åk till St. Martin. Och herregud.
Och inte så här, jag gör inte turistgrejer när jag är ute. Jag gillar inte solstolar, sitta och de här, det är inte min bag, utan jag åker oftast till ställen där jag har kopplingar in. Så jag hänger med kusiner och deras vänner och såna här saker, men också åk till Kuba. Alltså åk till Kuba innan det förändras för mycket. Åk till Kuba och du vet, bara chilla med riktiga människor. Och se en annan möjlighet liksom. Så den grejen är verkligen, det är två ställen. Sen så gillar jag också liksom, hallå, åk till Amsterdam. Ta det någonstans här i Europa där det är nice liksom. Men det är verkligen, herregud alltså, res. Jag säger det till alla unga som jag jobbar med, res alltså. Och det är det som är, om man ska säga absolut, tugget i centern, det kan ge någonting, det, man bondar med grabbarna och sådär, men jag har fortfarande inte hört någon som har kommit på en riktigt smart idé av att stå och tugga. Jag väntar fortfarande, jag utmanar mina grabbar hela tiden, jag säger till ungdomarna, jag bara lyssnar, okej, säg till mig när någon har kläckt en riktigt smart idé av att stå och tugga sådär. Ajde grabbar, låt oss hitta sommarjobb, gå och jobba ihop, spara pengar, sticka iväg och resa. Det händer inte. Förstår du? Jag utmanar dem fortfarande, och grabbar om ni hör det här, jag ber er, jag väntar på att någon ska säga till mig, ajde, det var någon som kom på en fett smart idé i centrum igår. Vi ska sommarjobba allihopa, eller vi ska åka och plugga nästa år, sommarresa CSN och vara bort ett halvår, språkresa. Kommer de där grejerna till mig? Så jag säger till mina ungdomar hela tiden, alltså res och se annat, res och upplev, res och träffa nya människor, gör nya kopplingar och vidga vyen av så här, vad som är möjligt. Få så mycket livserfarenhet. Så mycket som möjligt, för det, du vet, det blir, man blir väldigt trång. Alltså, om du bara ser samma grabbar hela tiden, om du bara ser samma ort hela tiden. Sen mår man bättre av det också. Du mår fett mycket bättre, men du får också en distans och ett perspektiv till dig själv och din situation. Exakt. Och du kan se på dig själv objektivt, vänta nu, okej, jag är där. Vi har gjort samma sak i 2, 3, 4, 5 år. Ingen har gjort någonting annat egentligen. Och inte jag heller. Men då, det kan vara något som kickar igång. Så res alltså. Det är verkligen. Och på tal om ungdomar, vad har du att säga till dagens ungdomar? Jag antar att du brinner ju för dem såklart. Men att du har ett hopp till ungdomen idag. Ja, normalt. Självklart. Alltså, det är oundvikligt. Vad har du att säga till dem om liksom, dagens livssituation? Eller vad som helst? Alltså, jag har sett... Alltså det är egentligen så, inte så mycket man kan säga som inte de redan vet, förutom att det blir lättare. Alltså där man må befinna sig nu i tonårstid eller formativa år, det blir lättare. Liksom håll siktet på målet och bara kämpa efter det man vill. Och det handlar inte om här och nu, utan det handlar om, jag gillar promos grej, long distance runner. Alltså den som springer längst är den som vinner. Och den som håller fast vid sin grej, det är den som lyckas. Precis som jag sa i början här, det handlar inte om tur, det handlar inte om öde, det handlar om, man kan kalla det för det om man vill, men det handlar egentligen om den som grindar på det som den gillar mest, den kommer också komma framåt. För att göra en shoutout, Black Moose är ett perfekt exempel på det. Håll fast vid det du tror på, jobba på det och du kommer att lyckas. Och hitta en positiv grej som du älskar och som gör dig stolt och som framförallt jobbar med någonting, gör någonting som gör din mamma stolt. Läser du böcker? Verkligen. Jag hinner inte så många som jag önskar, bro. Finns en bok som heter Drömmar. Den The Laws of Attraction. Exakt det där. Alltså det måste ni läsa, för att den är så här, jag ska ha den här bilen, då blir det den här bilen också, typ, eller dokumentär. Ja, de har gjort en dokumentär av boken, absolut, och i olika format. Nej, men det är verkligen det, alltså så här, håll siktet på målet och jobba för det och man tar sig fram liksom. Fan vad fett alltså. Det är helt bra, sant. Bra grej. Fan, vi har suttit här ett tag nu. Tiden har gått snabbt när man har roligt. Tiden går väldigt fett snabbt. Kul. Alltså det har varit en ära. Tar av mig hatten för dig. Tack för att du kom. Tack så hemskt mycket. Jag har bra line fortfarande. Tack för att du kom. Och det väsentliga i det här med våran podd är ju att vi är inte här för att säga hur saker och ting ska vara. Nej. Men vi är här för att öppna upp, upplysa och framförallt mötas. Och jag kan säga att det här har varit ett så jättefantastiskt möte. Verkligen. För mig personligen, som har känt dig sen Liam gjorde rån, höll jag på att säga, men jättelänge. Och så att det är ett jätteskönt möte och det känns som, liksom, som någon form av revansch i livet. Tack, i alla fall för mig, där jag har varit, att kunna få sitta här med en sån eminent legendar inom svensk hiphop. Flygare är du. Tack. Du är klar.
Kan du säga bara till de som vill komma till Av Kärlek, vart är de skulle ta sig till? Precis. Ta sig till Dieselverkstaden i Nacka. Och vi kör klockan 13, sista söndagen i månaden. Sista söndagen i månaden. Varje månad. Dieselverkstaden i Nacka. Kom med din USB, kom med din telefon. Och Blues är där. Jag är där. Vi har DJ Mobama är där. Vi fixar någon artist som är där. Vi har workshop i skrivande och produktion. Men framförallt kom och delta och ge av energin och ta av energin. Liksom. Och ni är med oss kommer också vara där. Yeah. Fan vad fett. Superfett. Ni är med oss. Säg bye bravado bakom kameran. Hey, grattis till sanningen de Arash, han har fått sin son. Han har fått en tjadjuk idag. Grattis! Hashtag helt klar. Tack så fan, Blues. Döp graven till Victor, the one, Victorious. Tack. Glöm inte Victor på allt det där. The Victorious one. Kärleksfullt. Skur! Typ jag skrev en rocklåt, du vet, såhär, I love you, någonting, vet, såhär. Jag hörde gitarrer, jag hörde sådana här grejer. Men jag har alltid hört musik och melodier. Jag brukar säga att såhär, musiker, artister överlag, det är människor, det är vuxna människor som har slutat leka. För jag tror alla barn dansar, alla barn sjunger, nynnar, hittar på melodier och det är sådana här grejer. Men det är bara, vissa slutar inte. Medan andra du vet, blir konformerade, kanske hämmade eller sådär. Du vet, får inte stöttning och support. Utan, du vet, blir seriösa. Ja, blir seriösa, precis. Eller det man kallar seriösa. Liksom. Men det, jag tror faktiskt alla barn, alla har en kreativiteten i sig. Vissa av oss har turen att inte sluta bara. Liksom. Så jag har alltid haft, jag har alltid lyssnat, tänkt, liksom, hört melodier, hört musik och gör det fortfarande. Så det är, det är en välsignelse. Jag brukar säga det är en förbannad välsignelse. Det är en förbannad välsignelse. Ja. Okej. Curse on you. Men, och då kom du till Hässelby, väl? Yes, Hässelby. Från Surinam. Ja. Hur gammal var du när du kom? Jag var 7 när jag kom. Du var lite som en. Du är född vilket år? 75. Shit, ja, det blir typ lika gamla. Ja. Ja, men exakt. Jag var 5 när jag kom. Ja, ja men precis. Ja. På 70-talet, slutet, 80-talet. Ja, början på 80-talet. Ja. Kan du berätta lite? Alltså, jag är inne i ett team här. Berätta jag vill om... När du kom. Berätta om Hässelby. Hässelby, oh, 80-talet. Hey, 165, Hässelby. Ja. men Hässelby 80-talet var ett helt annat Hässelby än man liksom ser och refererar till idag. Det var väldigt homogent i form av att det var liksom... Hässelby är en arbetarklassförort, i alla fall där jag växte upp. Arbetarklassförort. Jag växte upp med ung... Det här är så här grejer som jag fått så analysera och fått förståelse för senare. För när vi var unga och växte upp, det var ju bara så här, bara, folk är lite skumma. Alltså, vad är det för människor? Alltså, shit! Det, alkisar, pundare, mycket sånt. Jag växte upp liksom med att så här, vi fick inte... Jag gick ett år på dagis när jag kom så här. Och vi fick inte vara i kojorna så där, för det var pundar, det var liksom, det var heroinsprutor inne i sandlådorna och inne i kojorna och så här grejer. Men det jag kom till att förstå senare att det var mina... barndomsvänners föräldrar som var de här pundarna och alkisarna. Liksom. Och det fattade jag först. Alltså jag, i Hässelby det finns några legendariska alkisar som har så här överlevt allt. Så typ, det är ett under att de fortfarande står och att de fortfarande går. Bo, du har varit pundare sedan jag kom till Sverige. Hur kan du fortfarande vara pundare? Alltså, du har varit alkis och stått på torget 30 år. Hur? Alltså, sådana här, det finns legender. Alltså. Och som jag har sett under hela min uppväxt men jag aldrig fattat. Och det första ena år som jag kopplat att det där är okej. Okay. Jag kan sätta ihop det till det där är 50-talisterna. Det är den generationen. Det är proggungarna. Det är de överlevarna. Och om man lyssnar på så här progmusik så snackar de om precis samma saker som man snackar om i rapmusik. De snackar om weeden, de snackar om drogerna, snackar om kriminaliteten, snackar om polisen. Då kallar de det för bängen. Men det är samma grej, det är samma jargong för det är samma människor från samma miljöer. Ebba Grön, KSMB, exakt, det är samma och anda, samma, exakt, liksom. Det är samma revolutionära anda, verkligen. Samma energi. Och nu kände man lite hur folk blev när det hände här. Det känns som Stockholm slöt upp. Liksom. Det blev en sån sammanhållning. Och man blir lite, jag tänker lite på alla begravningar som jag har gått på. Hur människor kommer närmare varandra. I alla fall om inte för stunden så knyter man ett helt annat band. Till, alltså, är ni med? Jag får det där, absolut. Vi var ju uppe på... Förlåt, eller var du klar? Nej, jag och Lee Finesse gjorde ett uppträdande tillsammans och min gode vän Michel Dida fixade spelningen där och vi var där uppe på Kulturhuset där vi sen där de liksom det var så stort att se hela Stockholm i det här som en liksom enad front.
Alltså vilken grej det här är som har hänt. Jag håller med dig precis om det du säger om det här att man känner sig enad med folket. Mm. För när jag var i stan i söndags och jag gick runt där en sväng och jag missade precis den här kärleksmanifestationen som var. Mm. Men så kände jag bara så här att du vet när man går på Drottninggatan. Mm. Det är alltid folk som är stressade, går hit och fram och tillbaka. Det var lugnt va? Det var lugnt och jag kände bara så här, du vet när man går på Drottninggatan, du får alltid liksom gå åt sidan åt folk liksom. Mm. Här kände jag i den dagen att båda gick åt sidan. Mm. Förstår du vad jag menar? Mm. Det var någon så här, folk brydde sig mer om varandra på något sätt. Så här. Mm. Och det där jag kände bara, shit alltså, fan varför kan inte alltid vara så här? Här? Absolut. Och det är lite det här att folk knyter an och vi är ju flockdjur. Så att vi känner av varandra, absolut. Och det här är jättetraumatiskt. Men förlåt, vi glömde ju dig, Mahan. Var var du någonstans när det här... Jag var i Fridhemsplan. Du var jättenära. Jag kommer ihåg, vi pratade ju med varandra. Skottlossningen där, du bara, det har blivit skottlossning. Ja, det var skottlossning. Så jag sprang också tillbaka till jobbet. Tågen, de funkar inte och sådär. Så jag bara, shit, det är kaos här. Och jag såg också, man såg beväpnade poliser. Och jag bara, jag går tillbaka till jobbet. Alltså, så jag hängde där, tror jag, 2 timmar innan jag fixade skjuts och sånt. Mm. Ja, det var en jobbig grej alltså. Mm. Jag shoutout till min kompis Marcus, en arbetspolare. Jag hade ju slutat alltså, och jag kunde ju inte komma någonstans. Mm. Men han var hemma, åkte till skolan, hämtade mig och sen tog han mig liksom. Mm. Så folk verkligen, de hjälpte varandra liksom. Open Stockholm, det var en stor grej. Jag blev fett rörd när jag såg att folk, eller hur? Folk öppnade sina hem, fixade mat, lagade mat till allas ungar. Och förstår du? Men jag tror det där har öppnat någonting nu i Stockholm också. Det har öppnat någonting, eller hur? Och någonstans... Som du sa, det borde alltid vara så. Jag trodde någon... Alltså. Mm. Ja. Men känns det som vi är i sorg? Vi är i sorg, eller? Ja. Inte än, eller? Inte än? Jag vet inte. Eller? Är sorg för tidigt att säga? För att det finns ju olika tillstånd. Lite socialantropologi. Eller först, grejen var det här. Han blåste mig genom att säga, bro, vi borde börja läsa så här, internationell juridik. Jag kollade på mig, jag bara snackar. Han bara, internationell juridik, det är fett tungt. Så jag bara, alltså, på riktigt, Fredrik, vad ska jag göra med det? Så här. Han bara, nej men du vet, vi fixar det, du kan ju bara var som helst i världen, du kan ju bara värsta stora frågorna. Så jag bara, okej, jag har inget bättre för det, låt gå. Mm. Vi ska ta, jag fixar, du vet, så här, vad heter det, det här provet och grejer för att få läsa upp mina betyg. Högskoleprovet. Jag har fått lite extra poäng för arbetslivserfarenhet och såna här grejer, så jag fixar mig, jag kommer in. Fredde, jag kommer hit, anmälningsdagen, jag sätter mig, jag tänker han är lite sen, jag ringer, får inget svar, han är på väg in. Han ropar mitt namn, jag är här, ropar hans namn. Han finns ingenstans i den här, vart är han? Han dyker inte upp. Så jag tänker, det är här, jag klickar en allmän om jag kör. Då var det så här, man skulle börja med engelska och sen så vidare. Så där. Men sen när det kom till juridik, jag var så här, det är inte min grej. Mm. Så då var det på en gång att jag visste att jag gillar frågor om människor i grupp. Hur funkar man? Du vet, lite psykologi och såna här saker. Så jag började läsa lite socialantropologi, sen du vet sån här, tog lite små kurser, språk, kultur och tänkande, genus, etnicitet och alltså du vet, bara för jag gillar människor och vad som får människor att ticka och vill förstå hur fungerar vi i grupp och i samhällen och såna här saker. Så jag fastnade på det där och fastnade än idag på det där liksom. Jag gillar det fett mycket. Mm. Och det är väldigt intressant också, jag måste bara säga att för vi var så här, jag minns, alltså jag gick 2 år ut gymnasiet. Sista årskullen som gick 2 år i gymnasium ute i Tensta. Och då hade vi inte möjlighet, vi fick möjlighet att så här, plugga upp sista året. Vi öppnade de där böckerna, matteboken och så här, vi bara satt, vi tittade på det och garvade och bara stängde igen och gick därifrån. Och så hade de så här, men, du vet, universitetskatalogen, öppna och titta på den och bara så här, alltså på riktigt, alltså, vad är det här? Det är grekiska. Min hjärna var helt enkelt inte där, jag var inte redo. Men sen när jag började fatta vad för sakerna, vad orden bakom betydde, vad det var liksom, vad det innebar, helt plötsligt såg jag 1000 grejer som jag ville plugga. Och så här, shit, jag vill plugga allting. Allt det här. Jag har hittat min grej liksom. Mm. Shit, jag vill plugga. Det finns hur många kurser som helst som jag skulle vilja plugga. För jag, det är så här, du vet, kunskapstörstande. Mm. Jag tyckte det var fett intressant. Och det är det som är grejen som jag säger till alla er unga där ute. När ni känner någonstans att ni inte vet vad ni ska... Ja, men så här, ni vet att ni kanske ska börja plugga någonting men ni vet inte vad. Ge er en chans. Ge er en chans. För att så här är det. När man kommer till en korridor där det finns kunskap... Så öppnas dina sinnen på ett eller annat sätt. Yeah. Så att om du kanske bara tar en allmän linje. Mm-hmm.
och bara kör på. Så nästa år eller till höstterminen så får du liksom från alla håll. Dina synen öppnas så att du liksom någonstans... Du är redo för mer. Du blir liksom redo för mer och du hamnar någonstans där du aldrig trodde du skulle göra. Verkligen inte, så verkligen inte. Nej, men så på den vägen så liksom, så tack till Fredde liksom, för annars hade jag tror inte jag hade kommit till juridik. Jag var så här, det är inte min grej. Så då var det på en gång att jag visste att jag gillar frågor om människor i grupp, hur funkar man, vet, lite psykologi och såna här saker. Så jag började läsa lite socialantropologi, sen du vet sån här, tog lite små kurser, språk, kultur och tänkande, genus, etnicitet och alltså du vet, bara för jag gillar människor och vad som får människor att ticka och vill förstå hur fungerar vi i grupp och i samhällen och såna här saker. Så jag fastnar på det där. Och fastnar än idag på det där. Liksom. Jag gillar det fett mycket. Och det är väldigt intressant också. Jag måste bara säga att för vi var så här. Jag minns, alltså jag gick 2 år ut gymnasium. Sista årskullen som gick 2 år ut gymnasium ute i Tensta. Och då hade vi inte möjlighet. Vi fick en möjlighet att så här, plugga upp sista året. Vi öppnade de där böckerna, matteboken och så här, vi bara satt, vi tittade på det och garvade och bara stängde igen och gick därifrån. Och så hade de så här, men du vet, universitetskatalogen, öppna och titta på den och bara så här, alltså på riktigt, alltså, vad är det här? Det är grekiska. Min hjärna var helt enkelt inte där, jag var inte redo. Men sen när jag började fatta vad för sakerna, vad orden bakom betydde, vad det var liksom, vad det innebar, helt plötsligt såg jag 1000 grejer som jag ville plugga. Jag var så här, shit, jag vill plugga allting. Allt det här, jag har hittat min grej liksom. Shit, jag vill plugga, det finns hur många kurser som helst som jag skulle vilja plugga. För jag, det är så här, du vet, kunskapstörstande. Jag tyckte det var fett intressant. Och det är det som är grejen som jag säger till alla er unga där ute. När ni känner någonstans att ni inte vet vad ni ska... Ja, men så här, ni vet att ni kanske ska börja plugga någonting men ni vet inte vad. Ge det en chans. Ge det en chans. För att så här är det, när man kommer till en korridor där det finns kunskap... Så öppnas dina sinnen på ett eller annat sätt. Så att om du kanske bara tar en allmän linje och bara kör på, så nästa år eller till höstterminen så får du liksom från alla håll dina sinnen öppnas så att du liksom någonstans, du är redo för mer, du blir liksom redo för mer och du hamnar någonstans där du aldrig trodde du skulle göra. Verkligen inte, så verkligen inte. Nej, men så på den vägen så liksom, så tack till Fredde liksom, för annars hade jag tror inte jag hade, jag är också sån här, jag behöver ibland, du vet, många av oss orten kids eller så här, som vi var då, man behöver se någonting konkret för att kunna hoppa på det. För annars är det bara någon som snackar ord här uppe, du fattar inte vad det handlar om. Så jag behövde den där lotsen som sa, ja men ajde, vi går och pluggar. Det var en självklarhet, det var liksom ingen fråga. Så jag är fett tacksam till att han tog mig, alltså att han lurade mig dit. Men han började plugga sen också? Ja, han började plugga sen, han läste upp sina betyg ännu mer. Och sen pluggade han vidare, åkte till Lund eller vad det var och pluggat. Och han är läkare, nu är han läkare och specialiserar sig. Helt självklart. Och det är fett tungt, alltså förstår den grejen. Från tuggare i Hässelby till läkare liksom. Det är en galen resa. Det är allting är en möjlighet. Allting är möjligt. Och det är vi bevis på. Det är min granne liksom, så det är, du vet, det är fett. Jag är fett stolt över Fredde liksom, verkligen. Och sen en skoaffär. Ja, Ave. Ja, det var också en... Ja, var det liksom en... Är det liksom en... Det var när Kista öppnade. Så jag sa, okej, men jag vill testa och se hur jag låter på svenska. Så jag gjorde en av låtarna som är med på plattan, Första Institut. Det var den första låten jag spelade in på svenska. Och jag sa, okej, okay. Ja, det funkar. All right. Men då kan jag göra den här låten också. Då kan jag göra Under ytan också på svenska. Så då, på den vägen så körde jag den liksom. Shit. Kan du berätta om din andra singel, Bortom Dimhöljet? Ja, vad ska jag berätta om den? Alltså, vad handlar låten om? Bortom Dimhöljet, vad menar du liksom? De artistiska tolkningarna som jag gillar när folk gör sina egna inläsningar. Då blir det också din egen personliga låt. För mig så är det lite samma tråd och samma linje som det som Victor nämnde med Underytan. Just det här att se förbi problemen, se förbi. För många av de här låtarna, de här texterna, då snackar jag till grabbarna. Alltså mina grabbar som jag växte upp med. Liksom, att ajde, vi måste förbi det här. Vi måste ta oss förbi den här tröskeln. För jag ser hur många av oss går under. Jag ser hur vi sjunker. Jag ser hur vi försvinner. Jag ser hur vi dör. Vi blöder. Vi måste vidare. Vi måste kunna se förbi det här som en hindrar oss här och nu. För det finns mer. Alltså det är mer den grejen. Lite push, drivkraft och sådana saker. För saken är den också. Då när jag spelade in andra singeln så var det många av mina grabbar som hade åkt in. Okay. För någon värdetransportdron. Många av dem hade åkt in precis samtidigt som jag släpper. Vi var på Kungsgatan, jag vet inte vad det är för ställe. Vi är där, vi är ute, bara grabbarna får samtalet och måste dra. Innan du släppte Bortom Dimhöljet? Precis, innan jag släppte. Och jag ska släppa låten. De åker in, allting går fel. De sitter, folk åker på 8 år och så här grejer. Jag släpper låten. Och det är därför man hör också i outro att jag hälsar till massa människor. Alla som sitter och alla som åkte på de här grejerna.
jag släpper låten och det är just det här det handlar om, att det funkar inte. Alltså, vi kan inte bara försvinna, vi kan inte bara gå sönder så här en efter en, flera stycken åt gången, folk bara försvinner. Så vi måste vidare, vi måste ta oss förbi liksom. Mm. För mig så, jag kommer ihåg när den kom. En klassiker också måste jag säga. Absolut, det måste vi säga. Ja. Och jag har folk som bara, bortom dimhöljet, absolut Agneta, jag håller med dig. Live så jobbar jag, bror. Ska Agneta. Hej, upp Agneta. Hon är före bilden där. Och jag kommer ihåg när den kom. Mm. Vi på på Hall var alla så här, det här är en kåken, bror, det här. Och det känns alltså ända på Hall, bror, de bara, det här är en kåken, han sjunger om oss. Och, så här, och jag kommer ihåg, och det var verkligen så här, och det har inte med taggtrådsgrejen att göra, utan den känns verkligen som en häktad låt. Man bara, ska jag ljuga? Ska jag säga att jag var på så här, vad heter det, på bokerian när jag tog en kaffe? Nej, det var inte alls så. Absolut, klart grabbar ska en cykel. Alltså, vadå, det är klart, det var på Hall, alla på alla, du vet, och jag kommer ihåg, och Moru vila i flid, René, han var bror, han bara, när vi satt och sa, han bara, bror, det finns två låtar som han... Fler låtar på engelska än på svenska, men mina tidigare grejer som hade kommit till dem med hade varit på engelska. Okay. Och då hade de tyckt, men du är lite svår, det är lite för mycket, det är hit dit, blah, blah, hur kom liksom du in i svensk, alltså börja göra musik på svenska? För det fanns ju ingen som, alltså, in, i alla fall rap. Det enda som hade släppt innan var typ MC Tim, Dogge. Får absolut inte glömma Ayo. Folk förpassar förbi allt för mycket. Jag tror hans första platta, Karl den 12, det tror jag den hette, något sånt där. Långt innan. När vi gick i gymnasiet. På svenska? På svenska. Vi måste hitta den där folk får inte glömma att Ayo är den Karl den 12. Ja, jag kommer inte ihåg. Jag vet att, vad heter han? Den plattar på svenska. Alltså. Den plattar på svenska. Så vi, nej, de måste skicka in det. Vi gick gymnasiet tillsammans. Jag, Fevin, Ayo. Okay. Så Ayo hade släppt. Han hade en första platta på svenska. Helt färdig spelade allting. Så vi lyssnade på demo på rasten och så grejer. Fevin hade också, fast han hade på engelska. Och det som vi gjorde då var att i Hästeby studion. Ken hade spelat in någonting på svenska. Big Fred hade spelat in någonting på svenska. Human hade spelat in någonting på svenska. Petter hade släppt. Så vi satt och lyssnade på den där och sa okej, okay, ja, men all right, han får svenskan att låta nice. Han får den att funka. När Doggy hade släppt, när Latin Kings hade släppt, så var det var några, ett par låtar där som jag gillade, men jag gillade inte riktigt vad de gjorde med språket. Eller jag gillade inte, jag tyckte inte att han fick till språket på den nivån som jag hade velat göra. Så var så, ja, men svenska, okej, okay, det är för den grejen och så här. Men sen när grabbarna i Hässelby började hålla på med det. De var före mig, rakt av. Alltså Ken, Homan och Big Fred, de körde på svenska. Så jag sa, okej, men jag vill testa och se hur jag låter på svenska. Så jag gjorde en av låtarna som är med på plattan, Första Institut. Det var den första låten jag spelade in på svenska. Och jag sa, okej, okay. Ja, det funkar, all right. Men då kan jag göra den här låten också. Då kan jag göra Under ytan också på svenska. Så då, på den vägen så körde jag den. Liksom. Mm. Shit. Mm. Kan du berätta om din andra singel, Bortom dimhöljet? Mm. Ja, vad ska jag berätta om den? Alltså, vad handlar låten om? Bortom dimhöljet, vad menar du liksom? De här artistiska tolkningarna som jag gillar när folk gör sina egna inläsningar. Då blir det också din egen personliga låt. För mig så är det lite samma tråd och samma linje som det som Victor nämnde om med Underytan. Just det här att se förbi problemen, se förbi... För många av de här låtarna, de här texterna, då snackar jag till grabbarna. Mm. Alltså mina grabbar som jag växte upp med. Liksom, att ajde, vi måste förbi det här. Vi måste ta oss förbi den här tröskeln. Mm. För jag ser hur många av oss går under. Jag ser hur vi sjunker. Jag ser hur vi försvinner. Jag ser hur vi dör. Vi blöder. Vi måste vidare. Vi måste kunna se förbi det här som en hindrar oss här och nu. För det finns mer. Alltså det är mer den grejen. Lite push, drivkraft och sådana saker. För saken är den också. Då när jag spelade in andra singeln så var det många av mina grabbar som hade åkt in. Okay. För någon värdetransportdrön. Så många av dem hade åkt in precis samtidigt som jag släpper. Vi var på Kungsgatan, jag vet inte vad det är för ställe. Vi är där, vi är ute, bara grabbarna får samtalet och måste dra. Misär och ta sig upp och komma tillbaka och dels, eller eventuellt vara i misären och inte veta hur man ska komma upp. Och var det så här att det var en händelse i ditt liv eller var det din omgivning, jag tänker på det du pratade om. Eller var det någonting som du hade från allt det där du har upplevt och så bara, det här måste ut nu. Men det var... Är jag otydlig? Nej, du är jättetydlig. Och allt det där stämmer. Alltså jag tror det är så för många som gör sitt första släpp.
Du kokar ihop någonting som är påverkat av alla dina tidigare erfarenheter. Det är därför mångas första släpp är också deras bästa släpp. Mm. Sen så har man det här liksom plågan av sophomore-albumet. Hur ska du kunna samla ihop samma energi och grej till din nästa platta? Som ofta ska komma mycket snabbare. Första plattan kan ta folk 10 år att samla material till. Den andra plattan ska komma 1 år senare. Mm. Men det stämmer mycket väl det där. Just det här att man har samlat på sig massa erfarenheter, energier, tankar, funderingar. Och så får du möjlighet att få ett utlopp för det. Och släppa ut de här grejerna. Och då, min första platta, jag skrev den på 2 månader. Shit. Så det var inte svårt. Alltså det var, jag fick ett beat på dagen. Jag gick hem, jag skrev på kvällen, på natten. Spelade in den nästa morgon. Och det var lite det där jag ville och känna på. Och det var den elden som fanns. Och det var en plåga också. Det är därför säger det en förbannad välsignelse. En lidelse, det var en lidelse. Det var en lidelse. Är du en sån kille som lider av ditt skapande? Till viss del. Så är det så här att du gör en... Jag har frågat tidigare artister hur de förhåller sig till sitt skapande. Är det så här att du sitter och gör den och sen så känner du att det här är inte riktigt bra och dissekerar den och gör om den till slut blir det någonting helt annat? Eller? Nej, men det kan det vara. Vissa grejer kommer ju på sekunden och skriver sig själva som många säger. Mm. Alltså det finns saker som när jag satt pappret på pennan, den slutar inte först hela låten. Så musiken den kommer till dig? Ja. Jag säger många gånger... Jag säger många gånger att det inte är jag som skriver det, men det kommer igenom mig. Och det kan låta lite flummigt, men ibland så känns det verkligen så. För jag är sån här, om jag får en god nattsömn så vaknar jag med melodier i huvudet. Jag vaknar med låtfraser och det kan dyka upp när som helst. Fraser, meningar, texter. Jag har mobiler och diktafoner fulla med allt möjligt skit. Men det är verkligen så. Det är något som pågår konstant i mitt huvud. Därför är det också en förbannelse när du inte får ut det. För det maler, det gnaler, det blir stress i bakhuvudet på dig. Så varje gång du kan få skriva, spela in någonting färdigt så är det... Släpper det lite. Det är en avslappning. Mm. Det är en skön känsla. Okej, du kan bocka av den. Sen vidare till nästa och vidare till nästa. Men vi var, för att besvara din fråga och backa bak lite grann. Vi var ju flera stycken från Hässelby som höll på. Fredde höll på, Johansson, shoutout till dig. Shoutout. Som är han med Extreme Ninja någonting är med nu, helt annan väg. Fredde, ja. Paul höll på. Paul, ja. Paul höll på. Så vi var en hel klick som höll på. Paul. Exakt, den reaktionen. Jag väntade på att Pauletti skulle falla ner. Jag var Paul. Förstår. Nu pratar vi om musik nu. Höll på musik. Värster, förstår. Vi var i Hässelby. Alla skrev en line. Vi kom ner, vi möttes. Vi bollade med varandra. Det här är min text. Hit, dit, ba, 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 ba. Men sen så slutade folk och vandra. Ja, vi var med. Men alltså det var... Sen har folk skrivit också på våra, när vi har lagt upp så här, men vem vill ni se? Vi har sett blues där. Precis. Och vi har haft jättemycket förfrågningar och du tillhör ju legendarerna inom svensk musik och uppskattat hiphop framförallt. Det är liksom, nämner man, vi satt tillsammans och pratade, vad var det du sa? Jag nämnde sa i samma svep som alltså när man tänker när svensk hiphop 98, när den blev som störst, blues, då var det liksom Ken, 4 stycken Ayo. Speciellt man tänkte på. Blues, Ken, Petter, Ayo. Det var det. Liksom, jag tycker inte ens att det går att diskutera emot. Nej, det då, finns liksom inget. Nej, den tiden, exakt. Och så för är oss det. I alla fall. För oss och de i vår ålder, eller jag vet inte. Och i min ålder också, min era också, absolut. Och det och om det finns någon tveksamhet för den yngre generationen så är vi här för ni är med oss för att vi ska lära er hur landet ligger. Känner ni den där grejen? Verkligen. Det var inte ens utstuderat. Det var inte ens... Sådär ja, välkommen. Och hur känns det för dig att få höra just det här? Har du också sådana tankar? Alltså om dig själv och din roll i svensk musik? Ja, men jag lägger i ditt knä rakt av. Jag försöker inte, du vet, vara den som är sån liksom, utan... Men jag uppskattar verkligen varje gång som någon så här nämner, tar sig tid och representerar, skickar mig någonting. Jo, men det blir lite så. Typ, om jag rör mig ut eller så, det är alltid någon som kommer fram. För nu är årskullarna som är ute nu, det är de som du vet, växte upp eller var 10 år för 20 år sedan. Och nu är de 20, de äger klubbarna, de är ute och härjar och så här. Så du säger, abo, det är du, shoo, ej, vänta nu, jag är inte 10 längre, men jag kan snacka med dig. Alltså, ja. Det är lite så. Och sen så jag uppskattar också fett mycket varje gång som får skicka mig någonting. Typ förfrågningar, liksom signa någonting eller sådär. För det är för mig det är kärlek. Liksom. Men det värmer. Det uppskattas. Ja, verkligen. Och alltså jag kan ju tänka mig att alltså eftersom du jobbar ju, vad gör du? Du jobbar med ungdomar. Jag jobbar med unga vuxna. Unga vuxna, ja, bra. Det är ett bra ord, bra definition. Unga vuxna. Yeah. Och det måste vara mycket... I den här kullen som jag jobbar med nu, då är det bara några fåtal som typ kände till.
Sen kom det på liksom, ah, men det är han, vänta, det är du. Och så började ordet sprida sig. Mina var inte så många, för det var inte så många som var så mycket musikintresserade. De få som var, men de visste, de kände till eller de liksom upptäckte, för de hade någon storebror eller någon kusin eller något sånt där. Men ja, det blir den liksom. Det blir den. Du måste, kör. Jag måste bara fråga. Projektet Av kärlek. Yes. Kan du berätta lite om det? Ja, Av kärlek. Av kärlek är faktiskt ett av de fetaste grejerna jag någonsin gjort. Det är ett gatukulturprojekt som startade just med tanken på att ge människor en möjlighet att mötas över alla gränser, kors och tvärs. Ungdomar från olika områden, arbetarklass, medelklass, överklass, men som möts med gemensamt. Så där känns du lite grann i ditt sätt att föra dig fram. Jag tänker på när vi träffades i många år senare då, förra sommaren på det där lägret. Ja, Camp Connect där. Camp Connect. Ja. Och då kändes det också verkligen så att du bara pratade lite om ungdomar och framtidsplaner. Det kändes också så jävla självklart. Och nu när du pratar om ditt förhållande till musik och entrén i musikvärlden och på den scenen så känns det också ganska självklart. Berätta mer om musikresan. Ja. Ställ frågan. Ja, exakt. Första släppet var väl. Första släppet var väl. Men... kändes det som att du hade ett stort krav på att göra liksom, för att det var ju liksom en banger det första? Men jag hade tur, eller jag hade tur i oturen. Jag hade inte signat ett skivkontrakt. Nej. Jag hade signat ett singelkontrakt med en option till att göra en platta. Vilket beror på, vilket är, om det går bra för din singel så kan du få möjlighet att göra en platta. Men okay, om det inte går bra så kan de lika gärna säga tyvärr, sorry, tack och hej. Är det en vanlig grej? Nej, men då var det en vanlig grej. En liten fylling som skivbolagen gjorde för de kanske inte kände en övertygelse av att satsa. Jag hade ju önskat att de hade gått in med full kraft, alla miljoner, alla pengar och sådär. Och sen så hade vi kunnat blåsa på. Men det här var lite av en trevande halv sådär. Ja men okej, okay, ja men singel och sen så får vi se. Men till mig så var det till min fördel. För singeln gick upp på topp 5 i Sverige och sådär. Och då hade jag bättre förhandlingsläge. Jag hade bästa förhandlingsläget. Och kunde förhandla mig till ett grymt kontrakt och hel skiva. Och förväntningarna var i skyhöga. Vilket gör att du får också andningsrum och frihet till att göra din grej. För du har redan bevisat dig att okej, okay, mina idéer funkar. Mina tankar och min vision funkar. Och det är bara att köra liksom. Och vad var din vision? Min vision var att jag ville göra en platta. Just precis så som den plattan gjordes. Och det blev exakt så. Och det blev exakt så. Och det var väldigt skönt. Alltså, tillsammans med min partner in crime då på den tiden, Roberto Martorell och Bashir. Bashir Eklund, Big Up, Infinite Mass, DJ Blackhead. Men det var den grejen som jag verkligen ville göra. Först så satt vi i studion i Hässelby. Eller jag satt i studion i Hässelby. Och det här är också det här. Tillfället avgör. Men det handlar så mycket om... Vissa säger att det är tur, vissa säger att det är ödet, vissa säger att det är annat. Men för mig så är det, grindar du tillräckligt hårt så skapar du det. Så skapar du dina tillfällen och möjligheter. Det behöver inte vara turen. Turen kommer till den som försöker. Och det här var mer en sån här... Studion hade blivit baxad i Hässelby. SX5-studion. SX5-studion i Hässelby hade blivit baxad. Ja. Jag hade precis gjort demon på den här underytan låten. Med mina egna beats och samplat och alltihopa. Bara hade fixat alltihopa. Spelat in den. Studion blev baxad. Jag kan inte spela in låten färdigt exakt. Mixa den eller vad jag vill så som jag behöver. Så jag är tvungen att ta den till Kallhäll. Nej, inte Kallhäll. Islandstorget där Roberto och Bashir har sin studio. Så jag är tvungen att gå och knacka på deras dörr och typ tigga lite grann. Och säga snälla, jag ber er, låt mig få spela in den här. Det kändes inte ärligt, det kändes inte... Jag var tacksam för möjligheterna, jag var tacksam för hjälpen och supporten och sådär. Men jag kände att jag ville... Min vision eller dröm hade alltid varit att ha ett eget bolag eller en egen label och få släppa saker ut själv. Så jag hade skrapat ihop de här pengarna som jag hade tjänat under de där åren. Och så ville jag göra själv liksom, på helt egna ben och släppa grejer. Släppte du den skivan själv? Ja, släppte den själv. Den där blues, tredje plattan. Så det, ja. Det var det alltså. Men sen det var lite efter det också som du... Jo, men alltså det här kom precis i hela glappet där mellan analogt och digitalt. Sen kom ju den digitala revolutionen. Folk började, du vet, vi var fortfarande så här, försökte kränga CD-skivor. Jag minns att Markolio till exempel som var en av... Ja, han sålde mest plattor då. Så hade de gjort så att de hade choppat upp varenda låt i typ så här 12 delar eller någonting så att folk inte skulle kunna rippa dem via datorerna och sådär. Lite så här försöka stoppa utvecklingen. För man borde egentligen ha tänkt att vänta nu. Samma ägare till de här skivbolagen är de som har gjort de här CD-kopiatorerna som sen även har gjort de här, du vet, som äger de här streamingtjänsterna. Alltså, du vet, borde fatta att det är game over för CD och du vet, hela den grejen. Nej, men så då kom man just i den där skarven.
digitala skarven. Du vet, du kunde gå in på datorn och du ser Napster, LimeWire, alltihopa. Alla dina låtar bara streamas upp. Och du kan inte göra någonting för du ser bara, okej, vänta nu, jag har lagt över en halv mille på det här nu. Och folk sprider det. Det betyder att det finns en kärlek till det, folk vill ha det. Men det kommer inte tillbaka en krona till mig. Så där någonstans var det så här, okej, vänta, jag, tills de har så här, figured out den här gamen så måste jag göra någonting annat. Så jag bestämde mig för att plugga. Okay. Och du pluggade? Ja, jag började, det är Big Fred, han lurade mig på universitetet. Han är som fucking förebild alltså. Han lurade mig på universitetet. Jag träffade honom på jättemystiska ställen som läkare. Han är mystisk rakt igenom, han är mystisk den där. Han var mystisk sen vi var små. Jättekonfusing. Jag ska outa dig nu, han var mystisk sen vi var små. Du vet att jag vet. Fred, vi ska outa dig, du är mystisk alltså. Bro, jag träffade honom på avgiftningen, jag bara hej. Bro, jag säger till dig alltså. Samtidigt han var Hässelbys geni. Alltså Hässelby, han var min granne, han var Hässelbys koni, man gjorde fett skumma grejer alltså. Jättesuspekt. Fett suspekt alltså. Vi snackade med Abu Hassan precis. Abu Hassan, Abu Hassan, han är den som satt och ringde sönder sin mammas telefonlur till Jamaica bara för att han ville höra jamaikansk accent. Allvarligt. Telefonräkningar på 8-12 lax och såna här grejer. Så han satt och tjuvringde till Jamaica, förstår du? Abu Hassan, han gjorde, han var Hässelbys koni. Han var för smart för de situationerna som ibland folk kan hängde med och sådär. Men verkligen. Han gjorde såna grejer, satt och, du vet, han satt och lärde sig alla världens huvudstäder. Förstår. Han satt och gjorde såna här grejer. Men samtidigt, oh, Fredrik, det finns många historier. Jag ska inte vara taskig. Men det fanns vissa dagar han ville ha dreads och du vet, såna här saker. Ja. Han tog till vissa specifika medel för att få dreads. Och, ibland han tappade var, jättemycket. Han stod på händerna. Nej, hårdkar. Ja, nej, nej. Alltså, det var, jag tog han kom med några konstiga tics. Du vet, såhär, blunda med ett öga bara. Och det, såhär, grejer. Bara, så, är du med han den där? Så, de har såhär, figured out den här gamen så måste jag göra någonting annat. Så jag bestämde mig för att plugga. Okay. Och du pluggade? Ja, jag började, det är Big Fred, han lurade mig på universitetet. Han är som fucking förebild alltså. Han lurade mig på universitetet. Jag träffade honom på jättemystiska ställen som läkare. Han är mystisk rakt igenom, han är mystisk den där. Han var mystisk sen vi var små. Jättekonfusing. Jag ska outa dig nu, han var mystisk sen vi var små. Du vet att jag vet. Fred, vi ska outa dig, du är mystisk alltså. Bro, jag träffade honom på avgiftningen, jag bara hej. Bro, jag säger till dig alltså. Samtidigt han var Hässelbys geni. Alltså Hässelby, han var min granne, han var Hässelbys koni, man gjorde fett skumma grejer alltså. Jättesuspekt. Fett suspekt alltså. Vi snackade med Abu Hassan precis, Abu Hassan. Abu Hassan, han är den som satt och ringde sönder sin mammas telefonlur till Jamaica bara för att han ville höra jamaikansk accent. Allvarligt. Telefonräkningar på 8-12 lax och såna här grejer. Så han satt och tjuvringde till Jamaica, förstår du? Abu Hassan, han gjorde, han var Hässelbys koni, han var för smart för de situationerna som ibland folk kan hängde med och sådär. Men verkligen. Han gjorde såna grejer, satt och, du vet, han satt och lärde sig alla världens huvudstäder. Förstår. Han satt och gjorde såna här grejer. Men samtidigt, oh, Fredrik, det finns många historier. Jag ska inte vara taskig. Men det fanns vissa dagar han ville ha dreads och du vet, såna här saker. Han tog till vissa specifika medel för att få dreads. Och, ibland han tappade var, jättemycket. Han stod på händerna. Nej, hårdkar. Ja, nej, nej. Alltså, det var, ett tag han kom med några konstiga tics. Du vet, såhär, blunda med ett öga bara. Och det, såhär, grejer. Bara så, är du med han den där? Men det var, Hässelbys geni. Alltså, han gjorde mycket konstigheter på scen ibland. Mycket konstigheter överallt. Alltså. Var han en kom, du vet. Innan någon han säger hej, han ställer sig och skriker SLB! Du är såhär. Men det är bara kärlek, det är Big Fred. Det är kärlek till dig. Hässelbys geni alltså. Men, du fortsätter plugga. Ja, det är den. Men han lurar ju mig på universitetet. Och du pluggar till? Jag tog aldrig någon examen. Jag läste bara lite, så här, lite socialantropologi. Eller först, grejen var det här. Han blåste mig genom att säga, bro, vi borde börja läsa så här, internationell juridik. Jag kollade på honom, jag bara snackar om han bara, internationell juridik, det är fett tungt. Så jag bara, alltså, på riktigt, Fredrik, vad ska jag göra med det? Så här. Han bara, nej men du vet, vi fixar det. Du kan ju bara vara som helst i världen. Du kan ju bara värsta stora frågorna. Så jag bara, okej, jag har inget bättre för det. Låt gå. Vi ska ta, jag fixar, du vet, så här, vad heter det? Det här... provet och grejer för att få läsa upp mina betyg. Högskoleprovet. Jag har fått lite extra poäng för arbetslivserfarenhet och såna här grejer. Så jag fixar mig, jag kommer in. Fredde, jag kommer hit, anmälningsdagen, jag sätter mig. Jag tänker, han är lite sen, jag ringer, får ingen svar, han är på väg in. Han ropar mitt namn, jag är här, ropar hans namn. Han finns ingenstans i den här, vart är han? Han dyker inte upp. Så jag tänker, det är här, jag klickar en allmän, men jag kör. Då var det så här, man skulle börja med engelska och sen så vidare. Så där. Men sen när det kom till juridik, jag var så här, det är inte min grej. Mm. Så då var det på en gång att jag visste att jag gillar frågor om människor i grupp. Hur funkar man? Du vet, lite psykologi och såna här saker. Så jag började läsa lite socialantropologi. Sen du vet, här, tog lite små kurser, språk, kultur och tänkande, genuset. Jag säger till dem, det är inte så stort som ni tror, ta det lugnt. Du vet. Så där liksom, ringa era föräldrar och kolla med dem om ni vill veta. Jag inte behöva vara oroliga vart de är också. Så där. Hur känner du inför det här?
Jag tycker det var hemskt alltså. Man fick en fick liksom mitt hjärta blev liksom alltså jag blev så här kall på något sätt. Jag fick lite kalla kårar. Förstår du att man tänker så här, det händer ju runt om oss hela tiden. Mm. Mycket såna här grejer. Mm. Men ibland så reagerar man inte, eller jag pratar inte för mig själv, men vissa folk reagerar inte förrän det händer här. Mm. Och nu kände man lite hur folk blev när det hände här. Det känns som Stockholm slöt upp. Liksom. Det blev en sån sammanhållning. Och precis, man blir lite, jag tänker lite på alla begravningar som jag har gått på. Hur människor kommer närmare varandra. I alla fall om inte för stunden så knyter man ett helt annat band. Till, alltså, är ni med? Jag får den. Det där, absolut. Vi var ju uppe på... Förlåt, eller var du klar? Nej, jag och Le Finesse gjorde ett uppträdande tillsammans och min gode vän Michel Dida fixade spelningen där och vi var där uppe på Kulturhuset där vi sen där de liksom det var så stort att se hela Stockholm i det här som en liksom enad front. Alltså vilken grej det här är som har hänt. Jag håller med dig precis som det du säger om det är att man känner sig enad med folket. Mm. För när jag var i stan i söndags och jag gick runt där en sväng och jag missade precis den här kärleksmanifestationen som var. Mm. Men så kände jag bara så här att du vet när man går på Drottninggatan. Mm. Det är alltid folk som är stressade, går hit och fram och tillbaka. Så det var lugnt va? Det var lugnt och jag kände bara så här, du vet när man går på Drottninggatan, du får alltid liksom gå åt sidan åt folk liksom. Mm. Här kände jag i den dagen att båda gick åt sidan. Mm. Förstår du vad jag menar? Mm. Det var någon så här, folk brydde sig mer om varandra på något sätt. Så här. Mm. Och det där, jag kände bara, shit alltså, fan varför kan inte alltid vara så här? Absolut. Och det är lite det här att folk knyter an och vi är ju flockdjur. Så att vi känner av varandra, absolut. Och det här är jättetraumatiskt. Men förlåt, vi glömde dig Mahan. Var var du någonstans när det här? Jag var i Fridhemsplan. Du var jättenära. Jag kommer ihåg, vi pratade ju med varandra. Skottlossningen där, du bara, det har blivit skottlossning. Ja, det var skottlossning. Så jag sprang också tillbaka till jobbet. Tågen, de funkar inte och sådär. Så jag bara, shit, det är kaos här. Och jag såg också, man såg beväpnade poliser. Och jag bara, jag går tillbaka till jobbet. Alltså, så jag hängde där tror jag 2 timmar innan jag fixade skjuts och sånt. Ja. Det var en jobbig grej alltså. Ja. Shout out till min kompis Marcus, en arbetspolare. Jag hade ju slutat alltså, och jag kunde ju inte komma någonstans. Mm. Men han var hemma, åkte till skolan, hämtade mig och sen tog han mig. Jag bett om att få en kassettband skickad till sig av sina släktingar och han hade suttit och pumpat låtarna. Du vet, så, här. Så det finns många som har burit låtarna i vissa speciella situationer och det är för mig det är det fantastiska med musiken. Mm. Just de här mötena som sker. Bortom tid och rum och bortom det här fysiska. Mm. Men man klickar ändå i svåra situationer eller vad som helst. Och det är för mig det största önskan jag någonsin haft med musiken. Liksom. Och verkligen, och på den tiden så var det inte... Alltså jag vet, man har ju inte tillgång till mobiltelefoner nu heller när man sitter på anstalt. Men på den tiden så var ju alltså relationen till yttre världen ännu mer avstängd än vad det är idag. Idag så finns det någonstans någon möjlighet... Det kan gå snabbare idag. Liksom. Det kan gå snabbare, även fast det kanske inte är instant, men det går snabbare. Och på den tiden så var det liksom det som hände där inne, det hände där inne. Så är det så här, som till exempel ett kassettband som man hade då. Hade man ett kassettband så gick det runt. Bara, bror, får jag låna det där bandet? Så här, så, eller så liksom spelade man in typ varandra. Kommer du ihåg de här? Det var så här tvåbandsspelare. Dubbelvofflorna. Man bara, tack, tack, tack. Men du vet, knapparna man tryckte på, det var så här. Det gjorde ont. Det bara, aj! Och sen det bara kom. Men det märktes verkligen att det skulle bli en inspelning på grund av den där tryckningen som man gav. Det var nu är det inspelat. Record play samtidigt. Ja, och det liksom florerade runt. Mm. Och speciellt också när man hade en relation till den som gjorde musiken. Så är det väl säkert kanske idag, men jag kan bara tala om för hur det var förut. När man känner, man bara, det är brorsan, han är från Hässelby, känner han liksom sådär. Det blir på ett helt annat sätt. Och nu liksom lite till det jag hörde du säga här i en mening om det här med att bli bemött med respekt. Det känns som du är en person i din musik och ditt artisteri alltid blivit bemött med respekt. Det är för att du är en sån respektfull person, eller? Jag hoppas det. Jag försöker att, du vet. Ja, en ödmjukhet är ju inte att säga att man är ödmjuk. Nej, men jag menar liksom just det här att så här, när man ger sig ut, alltså folk missar att så här, det här vi pratar om 90-talet, vi pratar om tidiga 2000, Ny Demokrati har varit runt och härjat. Mm. Du vet, det har varit Lasermannen-skjutningar, har precis skett några år tidigare. Mm.
och du ska ge dig ut i landet på turné. Och du har ingen aning om vart du ger dig någonstans. Det är bara någon person som har bokat dig någonstans. Du vet var du kommer till, om du kommer till en håla eller om du kommer till en stad. Det är inte så att Sveriges geografi är något som sitter innanför pannan på dig perfekt liksom. Nej. Så i vissa tillfällen, jag kan säga ärligt, det fanns tillfällen när vi åkte ut beväpnade liksom. Uh-huh. För att så, du vet inte vad du ska, vi var, jag kan säga ärligt, jag var rädd och nojig vid tillfällen, man ska ge sig ut någonstans. Det finns ställen jag kommit till och föreläst och liksom, det är nazidemonstration utanför, folk står och hoppar på taket och såna här grejer. Så det finns en anledning till den här nojigheten och oron också. Det är inte så här ut och leka ball eller sådär liksom, utan det var situationen som bara ledde till det som helt enkelt gjorde att, hallå, vänta nu, vad är det vi ska någonstans? Jag har ingen koll på den där hålan, men all right, vi måste åka dit. Hände det någon gång att ni kom i trångmål? Lite kaxigt kanske, men det var, för jag hade en övertygelse. Jag drevs av en övertygelse, jag var säker. Och så där känns du lite grann i ditt sätt att föra dig fram. Jag tänker på när vi träffades i många år senare då. Vad var det förra sommaren på det där lägret? Ja, Camp Connect där. Camp Connect. Och då kändes det också verkligen så att du bara pratade vi lite om ungdomar och framtidsplan. Det kändes också så jävla självklart. Och nu när du pratar om ditt förhållande till musik och entrén i musikvärlden och på den scenen så känns det också ganska självklart. Berätta mer om musikresan. Ställ frågan. Exakt. Första släppet var väl. Kändes det som att du hade ett stort krav på att göra liksom, för att det var ju liksom en banger det första? Men jag hade tur, eller jag hade tur i oturen. Jag hade inte signat ett skivkontrakt. Nej. Jag hade signat ett singelkontrakt med en option till att göra en platta. Om det går bra för din singel så kan du få möjlighet att göra en platta. Men om det inte går bra så kan de lika gärna säga tyvärr, sorry, tack och hej. Är det en vanlig grej? Då var det en vanlig grej. Lite en fylling som skivbolagen gjorde för de kanske inte kände en övertygelse av att satsa. Jag hade önskat att de hade gått in med full kraft, alla miljoner, alla pengar och sådär. Och sen så hade vi kunnat blåsa på. Men det här var lite av en trevande halv. Så där. Ja men okej, ja men singel och sen så får vi se. Men till mig så var det till min fördel. För singeln gick upp på topp 5 i Sverige och sådär. Och då hade jag bättre förhandlingsläge. Jag hade bästa förhandlingsläget. Och kunde förhandla mig till ett grymt kontrakt och hel skiva. Och förväntningarna var i skyhöga. Vilket gör att du får också andningsrum och frihet till att göra din grej. För du har redan bevisat dig att okej, mina idéer funkar. Mina tankar och min vision funkar. Och det är bara att köra liksom. Och vad var din vision? Min vision var att jag ville göra en platta. Just precis så som den plattan gjordes. Och det blev exakt så. Och det blev exakt så. Och det var väldigt skönt. Alltså, tillsammans med min partner in crime då på den tiden, Roberto Martorell och Bashir. Bashir Eklund, Big Up, Infinite Mass, DJ Blackhead. Men det var den grejen som jag verkligen ville göra. Först så satt vi i studion i Hässelby. Eller jag satt i studion i Hässelby. Och det här är också det här. Tillfället avgör. Men det handlar så mycket om, vissa säger att det är tur, vissa säger att det är ödet, vissa säger att det är annat. Men för mig så är det, grindar du tillräckligt hårt så skapar du det. Så skapar du dina tillfällen och möjligheter. Det behöver inte vara turen. Turen kommer till den som försöker. Och det här var mer en sån här, studion hade blivit baxad i Hässelby. SX5-studion. SX5-studion i Hässelby hade blivit baxad. Ja. Jag hade precis gjort demon på den här underytan låten. Mina egna beats och samplat och alltihopa. Bara hade fixat alltihopa. Spelat in den. Studion blir baxad. Jag kan inte spela in låten färdigt exakt. Mixa den eller vad jag vill så som jag behöver. Så jag är tvungen att ta den till Kallhäll. Nej, inte Kallhäll. Islandstorget där Roberto och Bashir har sin studio. Så jag är tvungen linne. Alltså jag höll på där. Det var nej. Man såg alla hade värsta jackorna. Halva sättet blåste bort. Alltså du vet såhär. Så jag bara, kalas, det räcker. Alltså, det fanns någon så här stuga där. Jag bara, vi spelade in resten där. Spelade in, det räcker. Det var plåga. Sen dess inga utomhus på vintern. Alltså, det... Men berätta om skivan då. Som du... Skivan, det var just det här. Ny tid, ny strid. Ny tid, ny strid. Vilket år kom den? Uff, bror, du ställer mig på 02. Ja, 02 eller 01, någonstans där. Men det var just det här att andra plattan, vad gör man? Hur samlar du upp de här krafterna? Och du har spilt ditt hjärta på första. Har du tillräckligt mycket kvar? För jag funkar så att när jag skriver så är det med att jag samlar på tankar och känslor och funderingar. Och de som hör ihop i samma ungefär, okej, jag har nog för en låt eller skriva om ett ämne om det. Mm. Om det är någonting som samlas ihop, du vet, det är så funkar det för mig i alla fall. Till den andra plattan så var det såhär, okej, vad är det jag kan berätta om? Jag försökte luska fram några av de här sakerna, det kanske inte kom på samma sätt.
Men då, okej, okay, ta helt andra ämnen. Ta helt andra, en helt annan grepp. Visa en helt annan sida. Mm. Så Wright försökte det. Det var lite humoristiskt, lite mer avslappnad. Mm. Inte bara så djuplodad i allting. Mm. För det, när man, jag fick höra också det så här. Folk som kommer och berättar om, jag kan inte lyssna igenom hela din platta. Jag gräter efter halvvägs. Så hey. Kanske inte var riktigt min mening. Jag vill inte plåga människor. Jag vill bara säga, ge folk någonting nice att lyssna på. Som de kan relatera till. Mm. Beroende på olika stämningar som man kan befinna sig i. Så tänkte jag, okej, okay, finns andra situationer, andra stämningar, andra grejer som man kan ge liksom. Mm. Men sen finns det vissa låtar på den här plattan som jag kanske inte borde ha lagt in oss. Mm. Det att man har den känslan, är lite självkritisk och sådär. Men jag gillar den, jag är fett nöjd med den också. Mm. Så det. Vi gillar den också. Var det på den som du hade, som en vän var på? Ja, precis. Det var på den en vän var på. Det tror jag är en riktig favorit hos många. Ja, den låten 300 var gitt. 300 dagar. Var det också på den? Nadelin. Pamusa Jallo. Han bara, säg mitt namn, Blues. Vad ska säga ditt namn? Vi ser dig. Vi ser dig, län. Överallt. Jag försöker ringa dig. Du svarar inte ens. Nu du vill alltså se ditt namn. Answer the phone, them there. Boy. Sometimes you know enough that you. 300 dagar. Med drottningen. Drottningen Jessica Folke. Precis. Black Boos. Jessica Folke som också är från Sveavägen till. Jessica. Ja, Jessica. Vi har ju Jessica och jag, ja, förmodligen du också. Vi har ju fantastiska historier att berätta. Ah. Bara Dr. Alban shop där. Ja, hallå, jag vet hallå. Inte Alban om jag har sagt det. Var jag som gjorde att din shop gick i konkurs. Och hey. Eftersom det är preskriberat så tar jag på mig det. Hey. Jag har jättemycket grejer med Alban. Alltså. Ja, Alban. Han hoppas du kommer nu. Också mot Alban. Alltså. Nej, Jessica Folke, jag har en fantastisk sångerska. Ja, verkligen. Fröken Sverige. Fröken Sverige, den borde ha vunnit allt. Vackraste tjejen som gick omkring på stan då. Så 65 meter lång. Vacker. Men just det här. Kom, det var en stor grej. Jag blev fett rörd när jag såg att folk, eller hur? Folk öppnade sina hem, fixade mat, lagade mat till andras ungar. Och förstår du? Men jag tror det där har öppnat någonting nu i Stockholm också. Det har öppnat någonting, eller hur? Och någonstans. Som du sa, det borde alltid vara så. Jag trodde någon sa. Mm. Mm. Ja. Men känns det som vi är i sorg? Vi är i sorg, eller? Ja. Inte än, eller? Inte än? Jag vet inte. Eller? Är sorg för tidigt att säga? För att det finns ju olika tillstånd som jobbar med, precis som jag. Vet att vi har, att sorgen har ju liksom olika tillstånd. Olika det är först olika stadier. Vad är det? Chock, förnekelse, ilska, acceptans. Yeah. Och till slut kommer den definitiva sorgen. Eller acceptansen kommer vi på slutet kanske. Vart är vi då? Vi kan hoppa någonstans mellan förvirring och chock. Mm. Kanske. Mm. Förutom de drabbade som definitivt liksom fortfarande är. Men var det inte helt otroligt att det var så få som gick bort? Det är helt sjukt. Den åkte liksom i 80-90 km i timmen. Den där fattar ni, har ni sett den där videon på 20 sekunder? Wow. Den är så jobbig att se alltså, när den bara vum, susar förbi. Och den där killen gamla kvinnan precis också, springa in innan också. Herregud. Ja, men, ja, men så att... rest in peace. Vila i fri till alla. Ni som, och styrka, fortsatt styrka till Stockholm. Och terrorismen och ondskans makter ska icke vinna. För att någonstans som är godheten det starkaste som finns. Vill jag hoppas. Så ja, så vi släpper det lite. Och, sådär. Och så Charlie Murphy. Vila i fri. Fick veta att Charlie Murphy, Murphys brorsa idag, gick bort i leukemi. Och liksom, vad är han, vilka grejer är han är mest populär Rick för? Rick James. Bitch. Dave Chappelle show. Han var, som jag nämnde bara, han var CB4, Gusto. Ja. Örfila. Den där rösten. Man är ju så jävla rolig. Fan vad, leukemi. Ja, Eddie Murphys bror alltså. Eddie Murphys bror. Det är brutalt alltså. Verkligen. En legend. Han vilar i frid också. Ja. Men ja, men och då... Jag vill veta, eller vadå? Jag vill veta lite om typ vilken sorts hiphop musik eller vilka rappare och jag, sånt. Jag tänkte ju säga det. Vad har du på din spellista just nu? Eller det också, på Spotify? Men också ta hans först. Vänta. Okej, vänta. Okej. Ni vill gå in i det här alltså. Okej, ja. Vänta. All right. Frågan var rappare i USA eller ta Sverige först. Om jag ska vara ärlig, liksom, jag lyssnar knappt på någonting. Alltså. Jag lyssnar på, alltså, det kan låta så här gubbigt eller vad vi kallar. Jag lyssnar knappt på någonting. Alltså. När du växte upp. När jag växte upp, herregud. Om vi tar det först. Vi kan börja där, okej. Digitalt.
Mm. Sen kom ju den digitala revolutionen. Folk började, du vet, vi var fortfarande så här, försökte kränga CD-skivor. Mm. Jag minns att så här, Markoolio till exempel, som en av, ja, han sålde mest plattor då. Mm. Så hade de gjort så att de hade choppat upp varenda låt i typ så här 12 delar eller någonting, så att folk inte skulle kunna rippa dem via datorerna och sådär. Okay. Lite så här, försöka stoppa utvecklingen. För man borde egentligen ha tänkt att vänta nu, samma ägare till de här skivbolagen, det är de som har gjort de här CD-kopiatorerna som sen även har gjort de här, du vet, som äger de här streamingtjänsterna. Alltså, du vet, borde fatta att det är game over för CD och du vet, hela den grejen. Men så då kommer man just till den där skarven. Digitala skarven. Du vet, du kunde gå in på datorn och du ser Napster, LimeWire, alltihopa. Alla dina låtar bara streamas upp. Och du kan inte göra någonting, för du ser bara, okej, vänta nu, jag har lagt över en halv mille på det här nu. Och folk sprider det. Det betyder att det finns en kärlek till det, folk vill ha det. Men det kommer inte tillbaka en krona till mig. Så där någonstans var det såhär, okej, vänta, jag, tills de har så här figured out den här gamen så måste jag göra någonting annat. Så jag bestämde mig för att plugga. Okay. Och du pluggade? Ja, jag började. Det är Big Fred. Han lurade in mig på universitetet. Han är som fucking förebild alltså. Han lurade in mig på universitetet. Jag träffade honom på jättemystiska ställen som läkare. Han är mystisk rakt igenom. Han är mystisk den där. Han var mystisk sen vi var små. Jättekonfusing. Jag ska outa dig nu. Han var mystisk sen vi var små. Du vet att jag vet. Fred, vi ska outa dig. Du är mystisk alltså. Bro, jag träffade honom på avgiftningen. Jag bara, hej. Bro, jag säger till dig alltså. Samtidigt, han var Hässelbys geni. Alltså Hässelby, han var min granne, han var Hässelbys koni, man gjorde fett skumma grejer alltså. Jättesuspekt. Fett suspekt alltså. Vi snackade med Abu Hassan, precis. Abu Hassan, han är den som satt och ringde sönder sin mammas telefonlur till Jamaica bara för att han ville höra jamaikansk accent. Allvarligt. Telefonräkningar på 8-12 lax och såna här grejer. Så han satt och tjuvringde till Jamaica, förstår du? Abu Hassan, han gjorde, han var Hässelbys koni. Han var för smart för de situationerna som ibland folk kan hängde med och sådär. Men verkligen, han gjorde såna grejer, satt och, du vet, han satt och lärde sig alla världens huvudstäder. Han satt och gjorde såna här grejer. Men samtidigt, Fredrik, det finns många historier. Jag ska inte vara taskig. Men det fanns vissa dagar han ville ha dreads och du vet, såna här saker. Han tog till vissa specifika medel för att få dreads. Och ibland han tappade var jättemycket. Han stod på händer. Nej, jag orkar. Nej. Alltså, det var, ett tag han kom med några konstiga tics. Du vet, såhär, blunda med ett öga bara. Och det såhär grejer. Bara, vad är du med han den där? Men det var Hässelbys geni. Alltså. Han gjorde mycket konstigheter på scen ibland. Mycket konstigheter överallt. Alltså. Var han en kom, du vet. Innan någon han säger hej, han ställde sig och skriker SLB! Du vet såhär. Men det är bara kärlek, det är Big Fred. Det är kärlek till dig. Hässelbys geni alltså. Men, du fortsätter plugga. Ja, det är den. Men han lurade in mig på universitetet. Och du pluggar till? Jag tog aldrig någon examen. Jag läste bara lite, så här, lite socialantropologi. Eller först, grejen var det här. Han blåste mig genom att säga, bro, vi borde börja läsa så här, internationell juridik. Jag kollade på honom, jag bara snackar. Han bara, internationell juridik, det är fett tungt. Så jag bara, alltså, på riktigt lite. Får så mycket livserfarenhet. Så mycket som möjligt. För det, du vet, det blir, man blir väldigt trång. Alltså, om det bara ser samma grabbar hela tiden, om det bara ser samma ort hela tiden. Sen mår man bättre av det också. Det mår fett mycket bättre. Men du får också en distans och ett perspektiv till dig själv och din situation. Exakt. Och du kan se på dig själv objektivt. Vänta nu, okej, jag är där. Vi har gjort samma sak i 2, 3, 4, 5 år. Ingen har gjort någonting annat egentligen. Och inte jag heller. Men då, det kan vara något som kickar igång. Så res alltså. Det är verkligen. Och på tal om ungdomar, vad har du att säga till dagens ungdomar? Jag antar att du brinner ju för dem såklart. Men att du har ett hopp till ungdomen idag. Ja, normalt. Självklart. Alltså, det är oundvikligt. Vad har du att säga till dem om liksom, dagens livssituation? Och, eller vad som helst? Alltså, jag har sett. Alltså, det är egentligen så, inte så mycket man kan säga som inte de redan vet. Förutom att det blir lättare. Alltså, där man må befinna sig nu i tonårstid eller formativa år, det blir lättare. Liksom, håll siktet på målet och bara kämpa efter det man vill. Och det handlar inte om här och nu, utan det handlar om, jag gillar promos grej, long distance runner. Alltså, den som springer längst är den som vinner. Och den som håller fast vid sin grej, det är den som lyckas. Precis som jag sa i början här, det handlar inte om tur, det handlar inte om öde, det handlar om, man kan kalla det för det om man vill, men det handlar egentligen om den som grindar på det som den gillar mest, den kommer också komma framåt. För att göra en shoutout, Black Moose är ett perfekt exempel på det. Håll fast vid det du tror på, jobba på det och du kommer att lyckas. Och hitta en positiv grej som du älskar och som gör dig stolt och som framförallt jobba med någonting, gör någonting som gör din mamma stolt. Läser du böcker? Verkligen. Jag hinner inte så många som jag önskar, bro. Finns en bok som heter Drömmar.
den the laws of attraction. Exakt det där. Alltså det måste ni läsa för att den är så här. Jag ska ha den här bilen, då blir det den här bilen. Också, typ, eller dokumentär. Ja, de har gjort en dokumentär av boken, absolut. Ja. Och i olika format. Nej, men det är verkligen det. Alltså, så här. Håll siktet på målet och jobba för det. Och man tar sig fram. Liksom. Mm. Det är... Fan vad fett alltså. Fett. Det är helt sant. Bra grejer. Fan, vi har suttit här ett tag nu. Tiden har gått tiden snabbt. Går snabbt när man har roligt. Tiden går väldigt snabbt. Kul. Alltså det har varit en ära. Tar av mig hatten för dig. Tack för att du kom. Tack så hemskt mycket. Jag becknar den. Jag har bra line fortfarande. Tack för att du kom. Och det väsentliga i det här med våran podd är ju att vi är inte här för att säga hur saker och ting ska vara. Nej. Men vi är här för att öppna upp, upplysa. Och framförallt mötas. Mm. Och jag kan säga att det här har varit ett så jättefantastiskt möte. Verkligen. För mig personligen som har känt dig sen Liam gjorde rån, höll jag på att säga. Men jättelänge. Och så att det är ett jätteskönt möte. Och det känns som, liksom, som någon form av revansch i livet. Tack, i alla fall för mig.